Hej och varmt välkomna hit till tältet här i Piteå. Jag är här med Hans Weissbrot ikväll. Det är fredag kväll. Ja. Vi har haft jättemånga härliga möten. Ja. Och ikväll så predikar Carl Gustaf Severin. Eller hur? Fantastiskt. Ja, roligt. Hur lärde du känna honom? Han lärde jag känna när jag predikade en hel del på Livets Ord, vilket jag fortfarande. Mm. Och där lärde jag känna honom egentligen. Mm. Härligt. En underbar man. Det ska bli jättebra kväll, tror jag. Ja, verkligen. Och sen ikväll också, efter klockan 10. Så det är en lång kväll. Vi har nu predikar Carl Gustaf. Det är ett första mötet. Sen klockan 10 igen, då är det nattmöte. Då predikar Tigge, Tiglet Malkay, som är pastor. Och han är också evangelist nu i pingströrelsen. Men hörni, jag vill bara uppmuntra er på en gång nu här. De där hemma i tv-sofforna, de som kollar på YouTube och de som kollar på Facebook. Att ring era vänner, bjud in dem, dela. Och alla ni på Facebook och alla ni som inte har Facebook är det som sitter och kollar hemma. Ta fram telefonen eller läsplattan, skriv in på Facebook. Gå in på Facebook, skriver du TV-Vision Sverige högst upp, va? Så hittar du oss där, tryck på länken. Så kommer våran Facebook-sida upp. Där får du scrolla ner en liten bit. Och sen kommer just den här sändningen. Och då tycker jag att du ska dela den här sändningen, för att människor kommer bli frälsta. Människor kan bli frälsta också ute i landet. Hemma hos dig kanske din klasskompis, en granne, en släkting som behöver det. Så dela, dela. Låt så många som möjligt få se. Igår så nådde vi alltså 25 000 människor. Wow. Det är alltså de som kanske bara har bläddrat förbi det. Mm. Men så många har ändå sett att det här pågår. Mm. Och flera hundra var med och tittade. Så att, låt oss få nå ut till ännu fler. Det handlar om att Jesus berör Sverige idag. Så gå in på Facebook och dela, gilla, kommentera. Ni på Facebook också, skriv vart ni kommer ifrån, vart ifrån tittar ni. Det vore jättekul att se vart ifrån ni tittar. Men Hans, ja. Detta tält, ja. Det är tredje gången, sista gången för i år. Ja. Och nu är det Piteå. Ja. Varför är vi i Piteå? Ja, det är ju egentligen en Guds ledning som kom till Sebbe när han bad. Mm. Han fick ju dels det här med tälten överhuvudtaget. Det skulle vara tältmöten i Sverige. Det var lite humor, för han var ju ganska nyfrälst när han fick visionen. Och han trodde att det aldrig hållits kristna tältmöten. Sant. Ja. Och det hålls så många som helst. Eller hur? Va? Det är nästan så att kristna har övergett den idén. Så för honom var tält, berättade han för mig, det var förknippat han med cirkus, elefanter och lejon och jonglörer. Wow. Och lite sådär. Men då är det från Gud, för Gud talar till någon som inte alls har koll eller på historien. Precis så. Då känns det som att det är Herren som är med. Verkligen, på det. Verkligen. Men varför är du? För du är ju präst. Ja. Och du bor inte alls i Stockholm där han bor, nu bor han i Uppsala, Sebbe. Ja. Hur kopplar ni med varandra? Och ja, Carl Gustaf också, ni är tre stycken som står bakom detta. Hur är den historien liksom? Ja, alltså Carl Gustaf känner jag sedan många år. Ja. Men det här med Sebbe var nog en gudskoppling, för att vi kallades och talade tillsammans för snart 2 år sedan i Östersund och hade aldrig träffat varandra före det. Okay. Och då plötsligt så bara kopplades vi ihop och vi började umgås väldigt mycket efter det. Ja. Och Sebbe hörde av sig ganska ofta, vilket är härligt. Och sen ringde han till mig i augusti då, för 1 år sedan ungefär, och sa att han har fått en vision från Gud. Att det skulle komma tältmöten till Sverige. Och tecknet var Jesaja 54. Yes. Som var bibeltexten. Som talade om det här med förlänga tältlinor och allt det där. Och precis då hade jag satt jag och läste Jesaja 54. Ja. Så nej. Liksom, precis när han ringde satt jag läste Jesaja 54. Det är bara Gud. Så då förstod jag att okej. Det var som att Jesus stod och garvade bakom ryggen. Så här, got you. Liksom. Så kan Gud tala. Så kan Gud tala. Wow. Ja. Bara på det temat. Kan man höra Guds röst? Och hur kan man höra Guds röst? Ja, alltså Gud vill kommunicera med oss. Mm. När vi vänder oss till Jesus så vill han ju kommunicera till oss. Och det gör han ju genom Bibeln och genom bönen och gemenskapen med andra kristna. Och han talar både genom vår vishet, men han kan också komma med direkta profetiska tilltal och vägleda oss med en väldigt stark frid. Han talar på lite olika sätt för att vi ska söka honom som person. Just därför. Ja. Just det, hjärta till hjärta. Ja. För de som inte känner Jesus och liksom tittar på det här och undrar vad är det som händer? Vad är det som händer? Ja, det som händer här är ju att man får, egentligen så är det som händer i väldigt, väldigt många kyrkor. Att man får höra förkunnelse om Jesus och vad han har gjort. Och att han inte längre ligger i graven, utan han har uppstått. Han har uppstått. Ja. Och han förvandlar liv. Precis, så är det. Idag. Så häng på ikväll. Amen. Tack Hans att tack du var mycket. Här. Hörrni, nu börjar vi här på scenen. Jajamän. Vi går rätt dit. Gud välsigne dig. Dela på Facebook. Halleluja. Amen. Herre, Gud, det finns ingen som du. Min lovsång jag ger till dig mer och mer. Förundrad av din kärlek.
Du tröstar, du tröstar, du skyddar, styrker den vacklande steg, forma min dag, mitt liv och mitt jag, för alltid vill jag till. Det finns hopp i Piteå denna fredag kväll. Ge er själva en applåd, hörni. Nästa applåd är dedikerad den som är huvudperson ikväll. Visste du om att kristendomen är den enda organisationen på den här jorden där dess grundare besöker varje möte organisationen har? För Jesus har sagt att där två eller tre samlas i mitt namn, där är jag mitt ibland er. Det betyder att han är här. Skulle du vilja bara ge honom ära? Skulle du vilja bara ge honom tack? Skulle du vilja bara ge honom lite lovsång och ära och riktiga applåd? Ingen golfapplåd! Riktiga applåd för tungas kung! Herres Herre! Gudas Gud! Herre, vi ärar dig, vi tackar dig, vi lovar dig. Vi rullar ut röda mattan för dig och vi tackar dig för att du är här. Tack att du älskar varje människa som är här. Tack att du har en plan och en framtid för varje person som har kommit till det här tältet. Jag ber att du ska tala. Jag ber att det här skulle bli en livsavgörande kväll för många människor.
kom heligande och uppmuntra. Kom heligande och lyft perspektivet. Kom heligande och bara ändra allting. Visa vem Jesus är. Måla Jesus för varje öga. Tack Gud för alla som är här. Tack att de ska känna sig älskade, viktiga och utvalda av dig. Du vet mycket väl vad du gjorde när du valde dem. Redan i mammas mage valde du dem. Att de är här ikväll var en plan ifrån dig från början. Kom heligande redan i början av det här mötet och tala. Vi prisar dig i Jesu namn. Ropa till Gud. Ska vi bara sjunga det? Lyft din hand där du står just nu och med de här orden inbjud Jesus i ditt hjärta. Berg faller ner av en små. Tack Jesus. Och mycket mer kommer du höra här ikväll. Du är så otroligt välkommen till det här mötet ikväll. Jag heter Tiglet Malkej och det är en förmån för mig att få vara här tillsammans med dig. Gör så här att medan ni hittar era platser så säg någonting vänligt till tre personer. Säg till dem, vad kul att du är här. Vad roligt att se dig här. Vänd dig om till den som är bakom dig eller bredvid dig. Varsågoda och försök att hitta en plats. Välkommen också till dig som tittar via TV. Ska vi ge alla våra TV-tittare en riktig applåd härifrån tältet? Kom igen, låt dem höra det ända till soffan. Woo! Välkomna till alla som tittar via TV, Vision Sverige. Ikväll har vi den stora förmånen att få lyssna till Carl Gustav Severin. En legend, legendernas legend, eller på scenerna. Han är en fantastisk gåva till kristenheten och det ska bli ett nöje att få lyssna till dig, Carl Gustav. Du är en general ibland oss och vi hedrar dig. Och det ska bli underbart att höra Guds ord ikväll. Tolkning finns för dig som behöver. Jag tror att det är någonstans där bak. Det finns till engelska och det finns på farsi. Så om du behöver tolkning, du kan bara liksom under sången sen så kan du kanske smita ut dit och precis här bak så finns det lite hjälp att få. Det är klart du ska förstå predikan, eller hur? Så behöver du hjälp så ta till dig hjälpen. Det finns där borta grymma tolkar väntar på dig för att tolka rakt in i örat så att det kan gå rakt in i hjärtat för dig. Bibeln säger hellre fem ord av förstånd än 10 000 i oförstånd. Så det är viktigt att förstå, eller hur? Så ta till dig den hjälpen. Oh, in English, please. My goodness, why didn't I tell you in English? There is translation, of course, for you. If you are in need of translation, there is at the back of this tent, there is some help to get. You can get some earplugs, and the meeting will be translated to you in English or in Farsi. So you go to the back, and somebody will provide for you some translation. God bless you. Let me tell you something now about security. Någonting om säkerhet. So, ge mig din fullaste uppmärksamhet. Det här är viktigt. I det här tältet, vi är i ett tält. Ikväll är det en tältkyrka. Och det finns 4 stycken utgångar. Bara så att du vet. Precis där finns det utgångar. Snett bakom mig, där och där finns det utgångar. Och då går man alltså rakt ut förbi stängslet, staketet, för att komma ut. Det är nödutgångarna. Så det finns 4 nödutgångar. Och det är bra för dig att veta. Så vi har tänkt på allt. Vi har tänkt på din säkerhet. Vi har tänkt på din frälsning. Vi har tänkt på allt, brorsan. Vi har till och med tänkt på din mage. Det finns mat. Det finns food trucks här ute. Vi har till och med tänkt på din kompis som behöver hjälp. Eller du själv som behöver hjälp. Gå till LP. Prata med LP. Det finns hjälp att få. Sitt inte och kämpa själv med dina svårigheter. Skaffa hjälp. Den som är smart skaffar sig rådgivare, säger Bibeln. Tro, det så, håll inte dig själv för vis,
utan frukta Gud och fly det onda. Det betyder ta hjälp. Ta hjälp. Vi behöver varandra. Till och med Paulus, tidernas bästa kristen, säger att när jag träffade bröderna så blev jag upplivad i min ande. Det säger mig att om han behöver det, alla vi behöver det också. Eller hur? Så ta hjälp. Det finns ett LP-bord som förser med information om du behöver hjälp kring psykisk ohälsa, anorexia, problem med självbilden, etc. etc. Prata med dem. Det finns kristen media här ute i världen idag. De kan provida dig med kristen media. Det är så mycket media som pratar om så mycket elände. Hej, vi behöver en kristen röst i samhället också, eller hur? Och vi tackar Gud för världen idag. De är här idag. Någonting mer måste jag säga. Om du letar efter toaletter och bara håller igen. Hej, det finns toaletter där borta. Vi har tänkt på det också. Ja, det är bra. Inte i tältet. Utanför tältet. Okej. Okay. Food trucks, har jag nämnt, finns det kebab? Gör det? Är det sant? Ja, grymt. Okej, ikväll 19.00 predikar Carl Gustav. 22.00 predikar jag själv, jag hoppas du kommer på det. Jag har ett ord som brinner i mitt hjärta. Jag kommer predika om tatueringar, du vill inte missa det. Så 22.00 tatueringar, okej? Okay? Kom ihåg det. Ta med alla du känner, smsa polare, se till att de är här. Så fyller vi det här stället ikväll. I natt kanske man kan säga, 22. Morgondagens schema ser ut så här. Och ni ska få det på skärmen här bakom mig, tror jag. Eller där. Alla som vill ut och berätta om Jesus, vi kallar dem för typ evangelister. Evangelister är sådana som delar evangeliet. Alla som vill göra det samlas klockan 10. Precis utanför huvudingången på det här tältet. Vad man gör är att du kommer dit, du blir själv inspirerad att berätta om Jesus, för att sen gå ut och berätta om Jesus för andra. Det här är liksom, se det som en skola, se det som en möjlighet för dig att utvecklas i ditt vittnesbörd, att våga berätta för andra. Bibeln säger att frimodighet har med sig stor lön. Så det är grymt att göra det med andra som också brinner för Gud. 10.00, precis utanför huvudgången på det här tältet, imorgon. Resten av dagen ser ni 12.00, Hans Weisbrott. 15.00, Carl Gustav Severin. Kallas för ett helande möte. 19.00, då talar Sebastian Staxet. Barnmöten har inte jag riktigt koll på nu, men någonting är det för barnen. Det får räcka med den informationen. Skärmen säger någonting om barnmöten. Vad härligt. Okej. Okay. Fantastiskt. Bra. Nu ska jag lämna över till en bekant. Where are you, my friend? Åsbrink, en applåd. Vilket underbart ämne, tatueringar, måste ju bara komma och lyssna på det, va? Carl Gustav Severin har skrivit en bok, han har skrivit flera, men den du ser på skärmen nu heter Det är aldrig fel att vara helnykter. Och på framsidan finns det också ett glas mjölk, om du ser den. Jag återkommer till vad det kan betyda. Innehållet, kan alkohol vara en del av den kristna livsstilen, frågetecken. Finns det skäl att helt avstå från alkohol, frågetecken? Ska församlingen vara en totalt alkoholfri zon, frågetecken? Och många, många andra frågor. Viktiga frågor som Carl Gustav tar upp i den här boken. Den är kombinerad med oerhört mycket fakta, men också gripande vittnesbörd vad Gud har gjort i människors liv, men också vad alkoholen kan göra i människors liv. Talar om LP-stiftelsen, om Josua i Gamleby och mycket annat. Så att det är en bok som du bör läsa. Själv går Carl Gustav under namnet Mjölkmannen. Det är nämligen så han blir känd, för när han kommer in, han reser mycket, Carl Gustav, kommer in på restauranger, flygplan, så beställer han alltid mjölk. Och det är inte alltid de har mjölk, så måste de ha mjölk? Ja, jag ska ha mjölk. Och ibland får de kanske inte går ut och mjölka, men de måste hitta en ko någonstans i alla fall, va? Hitta en mjölkaffär. Och han ger sig inte heller. Och till och med på SAS. Detta är sant nu, Carl Gustav. Det står i din bok. Att du är känd där, så att
ibland så säger flygvärdinnorna, åh, vi har mjölkmannen med på flyget, säger vi. Vi säger varmt välkommen till Carl Gustaf. Han är känd på SAS också. Härligt, Carl Gustaf. Men är det någon som har sett drogernas baksida, så är det bland annat Sebastian, men också Sebastians fru Isabella. Och hon håller på att skriva en bok, mycket för unga flickor eller kvinnor, men det är en bok som bör läsas av alla. Och den är, Joel som är då förläggare har sagt, den är minst lika stark som Sebastians bok, Bara ljuset kan besegra mörkret. Och jag tror att alla vi behöver läsa den. Den kvinnan har gått igenom väldigt mycket också, och hon kommer skriva om det i boken Genom krig och fred. Och jag ska läsa bara ett litet citat som står i förordet. Julen 1994 krossades Isabellas 11-åriga hjärta då hennes hjälte kastade in handduken. När pappa svek kom rebelliskheten och hatet in. Trasighet, vilsenhet, kriminalitet präglade hela tonåren. Jag hoppar lite. Isabella skildrar också mötet med den, då får jag skriva, kriminella gangsterrapparen Sebastian. Deras resa genom krig och fred och steget rakt in i Guds välsignade famn. Du vet, det slutar väldigt bra, vet du. Det är väldigt mörkt, men det blir ljus på slutet. Vet ni att imorgon är det 4 månader kvar till julafton? Och jag tänkte jag skulle utse årets julklapp genom krig och fred. Vore inte det en underbart fin julklapp att ge bort? Kanske den människan som får den, som inte är frälst, kan bli vunnen för Jesus. Det är ju ändå Jesus som fyller år på julen, va? Tänk att ge kristen litteratur. Och jag skulle önska att du beställde den här boken. Den kommer i november. Och du kan se, det är ett sms som du kan skicka boken till. Du kan fota av det här sms-numret. Och så skickar vi den fraktfritt, 169 kronor. Vi skickar den fraktfritt så fort den kommer. Och varför inte beställa 5 eller 10? Och du har julen avklarad. Inte? Tycker ni att det är bra det här med de här böckerna, eller? Ja, ja. Jag ser ju er knappt där. Det är bra. Ni är glada, eller? Ja, ja. Då så. Ja, då kör vi lite till då. Du kan också komma bort till bokstånd där och skriva en lapp. Skriva på en lapp att du vill beställa den. Och du får den alldeles fraktfritt. Är det okej? Okay? Hur många tänker köpa den boken? Får jag se. Oj, oj, oj. Underbart, underbart. Gud välsigne dig. Jag tänkte göra en kupp. Hur många vill höra Sebastian sjunga? Får se. Får du köpa hans CD? Tror du jag vågar göra en kupp och få upp honom här, va? Men vill du höra honom sjunga, får du köpa hans CD. 2 jättefina CD. Som han köpte in, som han spelade in efter han blev frälst. De andra, de får du söka på nätet, de säljer vi inte. Men det här är efter han blev frälst. Och det, den första låten heter Släpp fångarna fria. Och det är precis vad vi håller på med här i Pite. Och sen är det Förlåt. Bakom mina masker, jag vill ge dig allt. Var inte rädd. Och så vidare. 2 starka CD. Alla kanske inte läser böcker, men de flesta lyssnar på musik. Köp 2 och ge bort 1. Var det bra sagt? Ja. Vill ni... Ska jag gå ner eller få läsa ett litet brev från en fånge när jag går ner? Okej. Det gäller boken Bara ljuset kan besegra mörkret. Du kan passa på nu att köpa en 5-pack för halva priset. Varför inte låta några packar ligga hemma till julafton? Och så har du några arbetskamrater, klasskamrater som du kommer ge den till. Du kan ge både Isabellas och denna boken, eller? Lyssna här vad en kille skriver. Han sitter i häkte. Och så skriver han. Jag läser precis som han har skrivit.
Hej Sebastian. Och vi bara säga från hjärtat hur din bok har frälst mig. Nu vet vi att det är Jesus som har gjort det, va? Jag har fällt många tårar när jag läst din bok. Jag vill tacka dig för att du finns och för alla förlorade själar du hjälper. Jag mår väldigt, väldigt dåligt. Jag sitter här häktad för den och den sakens skull. Får inte träffa mina små barn. Jag har haft drogproblem hela mitt liv. Mitt i allt mörker har jag fått din bok och jag sitter och läser den. Och det som har hänt, det är att jag har fått inre frid. Och jag börjar läsa Bibeln. Och jag känner mig som en ny människa. Som en ny människa. Vad bibliskt detta är. Det gamla är förgånget. Se, allt har blivit nytt. Jag känner mig som en ny människa. Tänk, en liten bok åstadkommer det här. Eftersom evangeliet är i boken. Bibeln är Guds ord, men böcker innehåller Guds ord. Det här är helt underbart. Jag läser färdigt här nu. Jag slår frivolter på insidan när jag läser det. Jag vill tacka dig för den fina boken du har skrivit. Och så vill jag tacka dig för hur frälst jag känner mig. Det gillar jag det med. Tänk att känna sig frälst. Ja, jag ska inte hålla på för länge här nu. Tack Jesus, tack Gud för att ni finns. Fortsätt med Guds och Jesu välsignelse och få ut budskapet. Jag hoppas att jag en dag blir fri och får träffa dig så att vi kan be tillsammans. Fortsätt med det du gör. Det finns så många trasiga själar att hjälpa. Gud välsigne dig. Amen. Det här är underbart. Tack ska ni ha. Tänk om man skulle haft Lennart Åsberg när man hade alla kilon med knark som jag hade förr i tiden. Du hade ju sålt dem på nolltid. Det är underbart. Kan vi bara ge brorsan en stor applåd? Amen! Halleluja! Det känns fantastiskt roligt att vara här faktiskt. Jag fick ett ord för den här kvällen och det är när glädjen kom till staden. Så jag tror att det här är en glädjens kväll. I Jesaja 61 så står det att Herren Guds ande är över mig. För Herren har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de ödmjuka. Och han har sänt mig för att utropa frihet för de fångna, befrielse för de bundna. Förbinda de som har förkrossade hjärtan. Så om du är här och du har ett krossat hjärta, eller om du sitter i något form av fängelse, eller om du har ångest, psykisk ohälsa, vad du än är med om idag, så bara öppna ditt hjärta. Tillåt dig själv att slappna av och vara glad. Tillåt dig själv att skratta. Och sen så låt bara Gud göra det som han vill göra i ditt liv. Så tänker jag att vi ska lämna det. Jag vill bara återigen säga, jag älskar Piteå. Det är fantastiskt. Man måste säga Pite. Så jag frågade några ungdomar nyss på Max. Jag bara, alltså, varför säger ni Pite? Varför säger ni inte Piteå? Här, det är... Man vill inte slösa tiden man har, sa han. Okej. Satt allt på plats. Jag hörde också att vi får inte säga någonting här på scenen som alla håller med om, var det någon som sa. Så att inte alla gör samtidigt, för då kanske det blir vakuumförpackning i det där tältet också. Jag vet inte om det stämmer. Det är underbart att vara här, faktiskt. Det ska bli roligt att höra på nattmötet också. Och få höra från Tigge berätta om Södertälje. Det finns tre saker i Södertälje. Det är frisörer, bröllopsbutiker och kriminella gangsters. Så och så finns Tigge också. Det är fantastiskt. Så det ska bli intressant att höra vad du ska säga ikväll. Tatueringar och grejer. Det blir starkt på sen. Och så ska vi lyssna till Kalle Kalashnikov, som jag kallar honom för. Han har varit mycket i Ryssland, det är därför. Så jag bara känner det kommer bli en glad kväll. Innan vi ska göra någonting annat så
så ska vi hedra några människor här ikväll. Så jag skulle vilja be alla pastorer och präster i den här satsningen att komma upp på scenen. För det är tack vare er och tack vare ert engagemang som vi faktiskt är här. Kommer ni upp? Johan, du också. Kom. Det saknas en lång EFS-präst. Ge dem ännu mer applåder, de är värda det. Vi måste få in Thomas. Kan någon leta efter Thomas? Ja. Amen. Han kommer, Thomas. Han är ju en eftersläntrare. Det är inte han där, nej. Du, vi vill bara från vårt håll säga ett gigantiskt jättetack till er. Jag har ju mött er innan och ni är så vänligt sinnande. Ni måste vara frälsta för ni fortsätter att bjuda tillbaka mig. För att, det brukar de inte göra annars, vet du. Men det gör ju ni, så det är underbart. Ni har mycket nåd och kärlek i hjärtat. Ja, minns första mötet var fantastiskt. Det var på någon Norrmalm heter det. Norrmalmia i foajén, ja. Precis. Och andra mötet, det var ju med Håkan och vi körde upp tältet i Storstrand. Och nu är vi här på tredje gången i det här jättetältet. Så vi är bara enormt, enormt tacksamma för att ni står här. Och det är underbart att få tjäna er. Amen. Och vill bara rikta ett speciellt tack till dig. Ja, där kommer han. Där är han. Amen. Hjälten. Det här är underbart. Thomas är en hjälte. Du är så glad, Thomas. Amen. Jag är bara imponerad över er. Och så när man gör såna här saker så är det ju människor som står. Det här är ju väktarna för staden. De manliga väktarna för den här staden. Så jag vill bara uppmana er som är församlingsmedlemmar att bära era pastorer. Be för dem, inte tynga ner dem. Det finns två olika mode man kan ha som församlingsmedlem. Antingen så är man en pessimistisk, automatisk felsökare som sitter och klagar på sina andliga ledare morgon till kväll. Och det hjälper inte församlingen, det hjälper inte dem och det hjälper absolut inte dig själv. Så låt oss vara ett Guds folk som lyfter upp våra andliga ledare. Tacka Gud för att de har lämnat och försakat alla sina egna idéer. Och valt att plocka upp sitt kors och följa Jesus. Det är någonting som bör äras varje dag. Man ska ära människor som plockar upp sitt kors och följer Gud. Och jag bara är tacksam till er för allt ni gör. Och jag älskar dig, Johan. Du är en helt fantastisk man. Amen. Så återigen, låt oss lyfta dem här och bara tacka Gud för vad de har gjort för. Och utan de här människorna så hade det här tältet inte stått här. Och det ärar vi och tackar dem för. Så Gud välsigna er. Amen. De frågar om vi får presenter, men jag har inga. Så det får vi fixa sen efterhand. Men tack så mycket. Ner och be för oss nu. Så inte det här spårar ut fullständigt. Det är fantastiskt. Nu ska vi få höra ett sprängstarkt vittnesbörd från en sprängstark gudskvinna. Innan vi tar upp henne. Hon heter Therese Nylander och hon har en man som heter Håkan Nylander. Och han ska också få en jätteapplåd för att det var faktiskt tack vare han också som det här tältet står här. För han var den första att säga ja till att tältet skulle resas på Storstrand. Så Håkan Nylander, en stor applåd och bara Gud välsigna dig. Och allt du gör för Guds rike, du är helt fantastisk. Underbart. Therese, kom upp hit. Ja, men jag ska dela lite från mitt liv. Men jag kommer från en trygg uppväxt.
Mina föräldrar har jobbat med LP sedan jag var liten. Så Gud, jag är lite nervös. Ursäkta. I alla fall så har jag alltid dragits till det som har varit handlat om fest och alkohol och droger och sånt, så att jag kom snabbt in i ett missbruk. Jag är jättenervös. Alltså. Det blir helt blankt i mitt huvud nu. Jag vet inte vad jag ska säga. I alla fall så en period i mitt missbruk såg ut som så att jag fick medicin på sjukhuset som jag hämtade. Och det här slog jag i mig. Och mellan de här gångerna så tog jag annat knark då. Allt som jag kunde komma över. Och jag stal och jag snattade och så här såg mitt liv ut. Från dag till dag, från vecka till vecka. Totalt meningslöst. Och mitt i det här så hade jag även bjudit in mörka krafter in i mitt liv. Mörka andemakter. Och jag visste inte vad jag hade gjort då, utan det här började resultera att det påverkade mig så mycket att jag inte kunde sova om nätterna. Det var helt fruktansvärt. Jag var så rädd i det här. Och jag ville bara att det skulle försvinna, men det fortsatte hela tiden. Det blev värre och det blev värre. Och jag hälsade på mina föräldrar en gång. De hade flyttat tillbaka till Boden. Och där så tittade vi på ett andligt program på TV, jag och mamma. Och så säger jag till henne att jag vill ta kontakt med ett medium. Så att jag får bort det här som besitter mig. Men hon säger att det där kan vi driva ut med bön. Och jag tror ju inte på att det ska gå. Men jag ger det ändå en chans. Att jag tänker, vad har jag att förlora på det? Så att min pappa, han kommer in i vardagsrummet. Han säger att jag ska gå ner på knä inför den högsta. Och jag himlar med mina ögon. Jag tänker, vad är det här nu? Men jag gör det i alla fall. Och de ber ju för mig där väldigt intensivt. Och jag känner inte att det händer någonting där och då. Men det som jag känner sen när jag går och lägger mig på kvällen, det är att det är borta. Och där börjar jag ju känna att okej, kanske det finns en Gud. Så att jag börjar ju be till Gud. Och då börjar det hända saker. Och jag minns hur jag kom hem och jag stod i mitt kök hemma. Med utsträckta armar så här, och jag kände bara att mitt liv hade fyllts med mening. Bara att jag stod där. Att Gud hade liksom planterat en mening med mitt liv. Jag behövde inte gå ut och träffa människor eller gå till ett jobb eller liksom göra några speciella saker, utan mitt liv var bara meningsfyllt och meningsfullt. Och jag kände en sån glädje och jag kände en sån frihet och en sån kärlek. Och jag kunde verkligen känna så påtagligt att någonting hade flyttat ut och att Jesus hade flyttat in. Och det var en härlig känsla, en mäktig känsla. Ja. Så. Jag vet inte hur jag ska avsluta det här nu. Ja, öppna ditt hjärta för Jesus. Ja, och jag visste ju inte när jag gick ner på knä
ändå vad som skulle kunna hända. Jag tänkte ju inte att det skulle hända någonting speciellt, men Jesus kom och mötte mig där. Så tack så mycket. Amen. Det är så underbart. Frimodighet har med sig stor lön. Amen. Tack för att du vågar. Tack för att du delar. Det är helt underbart. Man kan himla åt Jesus. Men ja, det slutar alltid med att han vinner. Så är det. Jag försökte där också, men det funkade inte för mig heller. Han vann. När vi var i Sävsjö och reste upp det här enorma tältet, så var det en... Den här kampanjen heter ju Det finns hopp. Och det finns hopp. Det finns hopp. Det hoppet har ett namn, och det är namnet Jesus Kristus. Och när vi reste upp det här enorma tältet, så hade vi... Kampanjen heter ju Det finns hopp. Och då satt det en kvinna på rättspsyk i Karlskoga, tror jag. Karlskrona. Precis. Och när hon satt där och så hörde hon om den här kampanjen. Och då var hon tungt medicinerad. Hon hade små barn hemma som hon inte kunde ta hand om. Hon hade blivit omhändertagen, fråntagen sin frihet, satt på rätt psyk. Hon var 8 tunga mediciner om dagen som hon fick. Hon var liksom, i Sverige så är det lättare att lobotomera än att reparera. Så trycker man in medicin i människor för att man vet inte vad man ska göra med dem. Och så var det i hennes fall. Så hon var där, hon blev inte bättre. Man blir inte bättre av att bli medicinerad, utan det blir ju bara, det är bara vet. Så hon hängde där och mådde jättedåligt och längtade efter frihet och hopp. Och så såg hon den här kampanjen Det finns hopp. Så bad hon om permission, så hon fick en 8 timmars permission och fick åka dit till tältet. Kliver in, kommer fram i slutet när vi ber, och så får hon förbön. Hon blir totalt löst från allt mörker. Hon åker tillbaka, hon får ett ord: du behöver inte käka med mediciner. Hon kommer tillbaka och säger till, när hon kommer till rätt psyk, och det här är ju inte en lag säga, för att det gällde ju henne. Man ska försöka inte göra någon doktrin att man ska slänga sina mediciner här, det är inte det jag säger, utan det här gällde för just henne. Och hon kom tillbaka till rätt psyk, och sen så sa hon att jag vill inte ha mina mediciner. Och då blev de jätteoroliga, alla läkare, och tänkte du måste ha det är jättefarligt att inte ta dem, och du vet hur du mådde innan och bla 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 bla. Men hon bara totalvägrade att ta dem, och sen så blev hon satt under intensiv övervakning, och så kollar de på henne och hur det går med henne, och sen så kommer de fram till att hon är helt frisk, så de skriver ut henne. Nu är hon hemma med sina barn och hon mår fortfarande bra. Det finns kraft i namnet Jesus. Amen. En av killarna som gjorde tältsatsningarna jobbar som professor i han var en av de verksamhetsledarna för hela projektet i Tjörn. Han ringde igår och sa att hans mamma, som har haft en svår astma, jag vet inte hur länge, men under väldigt länge, har kommit till sin läkare efter Carl Gustaf Severins helande möte på fredagen, så, eller på lördagen, så har fått förbön då, och så kommit till läkarna, och som har konstaterat att Alma astma är helt borta från henne. Och så frågar och läkaren, så där kommer bli ett dokumenterat mirakel, för att läkaren säger: vilken tid fick du förbön? Han ville veta det. Amen. Det finns kraft i namnet Jesus. Jesus helar, läker, upprättar, lagar det som har gått sönder. Nu är det så att vi ska ta upp en kollekt, för att vi vill fortsätta med det här arbetet. Det är många människor som är i riktigt dålig skick i vårt land. I Stockholm, så tror jag att det var Stockholm, eller så är det Sverige, så är nivån av skjutningar med dödlig utgång är 10 gånger högre än i motsvarande europeisk land. Det är Sverige, 10 gånger högre. Det är helt sjukt. Och 4 människor om dagen tar livet av sig. Det är
enormt många människor som växer upp i kölvattnet av missbruket och trasiga barn, familjehemsplacerade barn. 8000 barn tvångsplaceras varje år. Det är mörka siffror. Vi hörde på Dennis Shepards seminarium här om psykisk ohälsa att Socialstyrelsen i Sverige har gått ut och sagt att det kommer inte bli bättre. Det finns inget hopp, säger de alltså. Och vi säger det finns hopp. Och det finns hopp. Och vi tror att vi måste själva ta ansvar för att göra det här. Det finns människor i den här kampanjen som har försökat sina egna bekvämligheter. Jag har inte haft mycket semester den här sommaren. Kenneth har haft semester. Jag är inte bitter, men jag bara säger att han har haft semester. Vi kan låta det sjunka in lite. Nej, jag bara skojar. Kenneth har jobbat hårt. Jag bara gidrar med honom. Jag brukar göra det. Han är från Finland, det är därför. Men det är många människor som har sått in med blod, svett och tårar i det här. Och det säger jag inte för att ni ska tycka synd om oss. Utan jag säger det för att vi behöver hjälp. Vi har inga statliga anslag på att göra det här. Det är inte så att Socialstyrelsen sa okej, ni ska göra något fantastiskt. Ta en påse pengar. Vi har ingenting av det här. Men vi har tro. Och vi har tro att Kristi kropp fungerar. Vi har tro att kyrkan fungerar. Vi har tro att när församlingarna enas och samlar in pengar för de heliga, precis som de gjorde, så kan vi stå och tacka för insamlingen. Och vi kan se tillbaka på ett år och tänka så här, okej, men det bar igenom. Vi blev inte bankrupta första sommaren liksom, utan vi kan fortsätta nästa år. Det är det som det här handlar om. Vi vill att det ska fortsätta. Vi vill att det ska explodera. Vi vill att det ska komma. Det här tältet ska resas upp i stad efter stad efter stad. Vi vill liksom att det ska bli en katalysatorprocess där någonting skjuts iväg och där församlingarna, precis som den här vackra bilden med alla pastorer och präster som bara enas och står tillsammans hand i hand och bara kämpar för en stad. Vi vill se det här över hela Sverige. Och då behöver vi din hjälp. Och att offra, vi säger att det är offra. Det är vad Jesus gjorde för oss på korset. Och vi kan alla offra någonting. Och jag tänker om man offrar, då svider det lite. Och det tänkte vi, att vi ska ta ett offer idag. Och om du inte känner att du vill offra så behöver du inte alls göra det. Jag sa i Sävsjö att Gud välsignar en glad givare, men jag är från förorten så jag kan ta de ledsna givarna också, inga problem. Men vi behöver hjälp nu faktiskt för att det här, ni ser vad det här, den här apparaten, den är stor och vi behöver hjälp. Så låt oss ge, jag frågar i ditt hjärta, vad kan jag offra? För att hjälpa den här missionen att drivas vidare. Det är det jag frågar er. Och fråga Herren om det. Och så finns det tre olika sätt att ge. Det finns Swish. Och om du är från Norge och behöver Vips så kan du flytta till Sverige och skaffa Swish. Så kan du vara med och ge. Och längst bak så finns det kortterminal för den som har kort. Och sen så finns det hinkar för den som är old school och fortfarande rullar med kontanter. Så är det. Fader, vi tackar dig för denna gåva, Herre. Och vi tackar dig, Herre, för att det här tältet ska få fortsätta och resas upp, Herre. Vi tackar dig för att det ska få resas upp i stad efter stad och människor ska få höra evangeliet om Jesus predikas på gator och torg, Herre. Vi tackar dig för att du gör det möjligt, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att det här är någonting som är sått från dig, Herre. Det här var inte en idé från människan, utan vi tror att det var du som bad oss, Herre, att göra detta. Därför tackar vi dig, Herre, för att vi lyfter det här och vi bär det här tillsammans. En sår, en annan skördar och tillsammans så får vi glädjas. I Jesu namn. Gud välsigna er och Gud välsigna er gåva. Amen.
din kärlek och nåd som är gränslös. Jag vill tacka för allt gott du gjort. Ingen annan är värd att besjunga. Endast du, Herre, äger min sång. Och i himmelens gyllene sala ska jag prisa dig evighet lång. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där på tron ska en hyllning till dig bära. Och i dagar av glädje och dagar av sorg vill jag leva var dag till din ära. Och om sången någon gång skulle tystna eller störas av oro och strid, Herre, öppna på nytt mina ögon så jag ser att hos dig är min frid. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där var ton skall en hyllning till dig bära. Och i dagar av glädje och dagar av sorg vill jag leva vår dag till din ära. Här är jag leva till din ära. Jag vill leva till din ära. Och om sången någon gång skulle tystna eller störas av oro och strid, och Herre, öppna, Herre, öppna på nytt mina ögon så jag ser att hos dig är min frid. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där vår tron skall en hyllning till dig bära. Och i dagar av glädje och dagar av sorg vill jag leva vår dag till din ära. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där vår tron skall en hyllning till dig bära. Och i dagar av glädje och dagar av sorg vill jag leva vår dag till din ära. Herre, till din ära, Jesus Kristus. Tack Jesus Kristus. Tack Herre för att du, som vi har hört här, det finns frihet i ditt namn Jesus Kristus. Tack Jesus för ditt ljus Herre, som lyser genom mörkret Herre. Var du än må sitta i, så finns det kraft i namnet Jesus. You unravel me with a melody. You surround me with the song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am child
of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. You have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am. Vi ska få nöjet och privilegiet att få gå in i Guds ord och få lyssna till Carl Gustaf Severin. Det var fantastiskt. Jag och han var i Polen. Och jag ska bara ge lovsången en stor applåd och tacka dem. Tack Jesus för er. Amen. Varsågod och sitt. Jag och Kalle var i Polen och... Vi var på en konferens där i en stad som jag glömde bort. Wrocław tror jag den hette. Något sånt. Och när vi var där så var det var pastorer och kyrkor som hade kommit dit från hela landet. Och så hade de, och det var fantastiska dagar. Det var så stark lovsång och Guds närvaro. Och sen så sa de bara liksom, så sa de, nu ska vi be för den nya generationen, för alla de unga, så ska vi sända ut dem i Guds kraft härifrån. Men innan vi gör det, så sa, och då står den här liksom stora ledaren då för som alla de pastorerna liksom som har varit med där och burit och dragit Guds rike fram där. Så sa han, tänk först och främst så måste vi tacka one of the founding fathers of the church in Poland, sa han. Och sen så tänkte jag, vem är det här? Så tänkte jag, nu kommer påven in. Men det var inte påven de menade, utan de tog upp Carl Gustaf på scenen. Och så sa de, ja, det är starkt. Och så kom de fram och så sa de, jag blev helt chockad. Jag har ju inte liksom varit med förr, så jag vet inte så mycket som hände förr. Och så sa de så här, ja, när han kom med ordet... att till mig att jag skulle starta den här församlingen, och han hjälpte mig att starta den här församlingen, och så började de vittna hur Kalle har kommit in till
till Polen. Efter han har varit i Ryssland, kommit in till Polen, hjälpt dem här, burit dem när de har haft, varit slagna, när de har varit attackerade, har han varit där, hållit upp i deras armar och bara hjälpt dem framåt. Så de var där från hela Polen, olika stora kyrkor, och bara tog upp Kalle och bara tackade honom för allt han hade gjort för Polen. Och så sa han, kan du be för nästa generation och välsigna dem så som du, din välsignelse bar oss ut i våran tjänst. Och så gjorde han det, och det var sån stark andeutgjutelse. Och det säger lite om kalibern på Guds mannen. Och i Sverige så är det, ja, the curse of the giant law. Det finns faktiskt många internationella profetier som talar om det. Förbannelsen av jantelagen. Där ska inte tro att du är något. Jag vet en snubbe som gick han gick frivilligt in i krigsfångläger och predikade evangeliet för norska soldater. Han led sig igenom fångläger i Polen under 3 års tid. Han satt bland annat med min ålderfar där. Och när han kom tillbaka till Norge så fanns det präster som sa till honom, du ska inte tro att du är någonting. Det kanske var någon annan som hade gjort jobbet bättre än dig. Det var hemskt sak att säga. Men jag tänker så här, att om man tar emot en profet så får man en profets lön. Och om man tar emot en gudsman med ett öppet hjärta, då får man också det som Gud har lagt ner i den gudsmannens hjärta. Den välsignelsen kan vi få här ikväll. Och därför tycker jag vi ska ge Carl Gustaf Severin en stor applåd och tacka honom för allt han har gjort för det här landet. Tack Jesus. Ska vi ge honom all ära, all lov, all pris. Vilken underbar nåd det är och en härlighet att få vara här i tältet ikväll. Och den här kampanjen, jag är så glad, och fru Monica och jag, vi har fått vara med hela sommaren. Och vi har sett hundratals liv bli förvandlade. Och det här, för oss är det här det största som finns, att det finns människors liv som kan bli förvandlade. Mitt budskap är väldigt enkelt ikväll, och det är inte långt, det är ett kort budskap. Och det är nämligen, när de sa att saliga de som predikar kort, de ska bli inbjudna tillbaka. Och jag skulle vilja tala till dig om en väldigt härlig ord som heter, det finns hopp för dig. Kan vi säga amen till det? Det står så här i Bibeln, i Jeremia, det 29 kapitlet. Om du har din Bibel, eller om du inte har den, så ska jag bara läsa för dig. Jeremia 29 och vers 11. Ska vi säga det tillsammans? Jeremia 29 och 11. Och där står det så här. Jag vet väl vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er ett framtid och ett hopp. Det är ju så med hopplöshet att det kan ju drabba oss alla. Alla kan komma in i hopplöshet. Alla kan, så ibland händer saker i livet och livet bara skakar till. Och det är inte som det var för bara 10 minuter sedan. Livet kan bara förändras drastiskt för alla av oss. Man kan vara ung, man kan vara gammal, och livet kan bara skaka till. Och man känner hopplösheten. Vet du, någon gång har känt den här hopplösheten. Kanske ekonomisk hopplöshet. Eller det händer någonting i din familj. Eller det händer någonting med din kropp. Du kommer på ett läkarbesök och du får ett besked att det finns inget hopp. Det är så att när allt hopp är ute. Man kan få den där, nu är det hopplöst. Jag vet inte om du har varit i en sån tvättmaskin en gång. Eller du ska aldrig varit i en tvättmaskin. Men jag har varit, det är som att vara i en tvättmaskin. Allting bara snurrar och snurrar och snurrar. Och så undrar man, vad är det som händer nu? Vad kommer hända i framtiden? Och det är där jag tror att jag skulle vilja uppmuntra dig här ikväll. Gud har ett ord till dig. Han tänker på dig. Amen. Han tänker där du är, där du befinner dig, den situation du är i. Där är Gud, precis där du är ikväll. Och han säger, det finns hopp för den situation där du är i. Där kan alla drabbas. Alla kan, jag minns för många år sedan, för ett antal år sedan så var jag gillar att åka skidor, som man gör i Piteå också. Jag älskar att tävla och jag älskar att vinna.
Det är bara att säga, jag är en sån här vinnarskalle. Jag vinner inte alltid, men jag älskar. Så jag har ju åkt skidor med min dotter. Och hon är väldigt duktig och tränar konstant. Och jag tränar lite. Och jag åkte iväg upp för en backe. Och jag tänkte, jag ska ta henne på toppen. När hon slappnar av lite ska jag passera den där. Så jag kör upp fullt i Storveta utanför Uppsala. Och rätt så, bara slår det till i bröstet. Och jag bara känner, upp. Det där var inte bra. Jag undrar, vad är det som händer? Och jag minns hur det bara slog till i bröstet. Så min dotter, hon sa, pappa, vad är det, sa hon? Alltså, det gjorde ont i bröstet när jag skulle passera det här. Jag stod och flåsade en stund och så sa hon, hon är själv läkare, och så sa, pappa, du måste nog söka för det där, sa hon. Jag får ta det sen efter Kina. Jag ska till Kina imorgon först, och så kommer jag tillbaka om en vecka. Men jag landade i Kina, så kände jag på en gång att oj, nu orkade jag knappt gå och ta väskan, och jag var en vecka i Kina, bad Gud varje morgon. Gud, låt mig vakna imorgon bitti. Hur ska det gå liksom i mitt liv? Och det var bara tufft. Och jag tog mig på planet, SAS-planet i Peking, och skulle landa i Köpenhamn, och då kände jag att jag måste gå på toaletten. Man måste göra det ibland. Och det var bara att det var 300 kineser före mig. Men jag har ju lärt mig, jag har varit i Ryssland, hur man passerar köer. Och man kommer snabbt. Jag sprang som en galning rakt in och kom först för alla 300. Jag vann det loppet i alla fall. Men när jag kom på toaletten så bara ramlade jag omkull och blev medvetslös. Och vaknade efter en stund med blod i ansiktet. Och ambulansen kom, och det blev en färd till sjukhuset. Och hamnade på sjukhuset. För jag har en lång story, väldigt kort. Så hamnade jag till slut i Uppsala på Akademiska sjukhuset. Och de gick in i mitt hjärta. Och det var helt otroligt. Jag kunde se mitt hjärta på skärmen. De var inne i hjärtat och tänkte, är det mitt hjärta, sa jag till läkaren. Ja, det är det. Vad fint det är, så här. Ja, du har ett gott hjärta. Ja, tack ska du ha, sa jag. Och så tittade jag på det och så resten och bara så höll han på. Han höll på att prata om vem som vann hockeymatchen i Florida Panthers eller Tampa Bay. Jag tänkte, hallå, det är mitt hjärta inne i rota. Jag håller inte på med hockey nu liksom. Och så gick det bara några sekunder så hörde jag bara så här. Oj, aj, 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 aj. Och då fattade jag, nu var det seriöst liksom. Och så han, det här är ju allvarligt. Och så han sa till mig lite efter att du var 10 minuter från att dö, sa han. Han sa, titta på mig. Det är allvarligt läge här, sa han, i ditt hjärta. Du kan vara död om 10 minuter liksom. Och då kände jag liksom Beethovens 5:e symfoni liksom. Ba, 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 ba. Trappan gick liksom ner så här, va. Men så glömmer han aldrig, han vände sig om och så tittar han ner. Så han, men så han, du ska veta en sak, Carl Gustav. Jag är väldigt duktig på det här. Extremt bra. Så. Jag kommer att fixa det, så. Och då kom ju händelsen med Sias. Halleluja! Oj, vad fort det gick från 5:e symfoni till händelsen med Sias. Och då kände jag så här, wow! Det är precis det ordet Jesus har till dig här ikväll. Det ser svårt ut. Du kanske är från där och det är alltid jobbigt. Men Jesus säger, jag ska fixa ditt liv här ikväll. Amen. Jag ska fixa det du går igenom. Jag ska lyfta upp ditt liv. Jag ska förändra din situation. Du kanske inte har tagit emot Jesus i ditt liv än. Men ikväll kan du ta emot honom som din frälsare. Ikväll kan du få ta emot honom, han som står vid ditt hjärta och knackar på din hjärta och säger, jag vill komma in i ditt liv. Hoppet, det ska du aldrig låta försvinna ifrån ditt liv. Det är för att hoppet är fantastiskt. Hoppet är underbart. Hoppet är fantastiskt. En människa som har hopp, han har framtid. Den människa som inte har ett hopp, han har tappat sin framtid. Och jag märker när jag sökte det här på nätet om hopp, så visade sig att det var inte liksom 100 miljoner klick på hopp. Det var över 2 miljarder klick på hopp. Alltså någonting i Sverige säger, och i hela världen, människor längtar efter något att hoppas på. Människorna är inte nöjda bara med 70 år. Och sen, det finns ett hopp om ett evigt liv. Det finns hopp att en dag, den dagen ditt hjärta slutar att slå, den dagen när du inte längre kan gå, när livet tar slut, så har du ett hopp, du som tror på Jesus Kristus. Det finns ett evigt liv som är värt att leva för.
Det finns en Gud i himlen som inte bara har tänkt att vi ska leva 70 år här. Han har tänkt att vi ska leva i evigheternas evigheter. Och det är det som är så fantastiskt med den kristna tron och kristna hoppet. Vi har ett hopp, inte bara för det här livet. Vi har hopp om hela evigheten. Kan vi ge Jesus en applåd för det kristna hoppet? Och det är det vi vill predika till Sveriges folk. Det är det vi vill predika till dig som lyssnar via tv. Till du som är här i tältet. Det finns hopp för dig. Du kan finna ett hopp här som förändrar hela ditt liv. Du vet att det fanns en man i Bibeln som heter Abraham. Är det många som har hört om ordet Abraham någon gång? Ja, många har hört om Abraham. Han var ju 70 år. Och hans fru var 60 år. Det är ju en ganska ansenlig ålder. Jag är själv 60. Hur gammal är jag, älskling? 65 är jag. Så är det. Snart 66. Och så det liksom var i min ålder ungefär. Och de hade inga barn. Och på den tiden när man inte hade barn så var det en förfärlig situation. Hur skulle det gå? Hur skulle man kunna klara av det här? Och i den situationen så kommer Gud till Abraham. Och han går fram till honom och så säger han: Abraham, kom ut ur ditt tält. Och så säger han: kan du titta upp på stjärnorna? Och så tittar han upp och säger: kan du räkna stjärnorna? Nej. Så många barn ska du få. Och då förstår jag att han blir bara jätteglad. Han har väntat barn. Wow, Gud är ju fantastiskt. Har du någon gång fått ett löfte från Gud? Du bara känner att Gud ger dig ett ord. Så, wow. Och så tittar han på Sara. Och kära Jesus, det där går inte. Det där är omöjligt. Därför att hon kunde inte det naturliga få barn. Den tiden var det över för henne. Hon kunde inte få barn. Men Gud, han gör sånt där som inte människor kan. Kan få ett amen på det? Han gör det där som inte människor rår på. Han gör det omöjliga. Han förändrar människors liv från ingenting till någonting. Du kan ju känna dig att du har misslyckats, men du är inte misslyckad för det. Det var bra sagt, ska jag säga. Du kan ju liksom vara med om det. Men utan det du har gått igenom, de misstag och de förfärliga saker som slår emot dig nu, det ska ju inte bli ditt fängelse i framtiden. Det ska bli din trappa in i ditt nya liv. Oh, vad bra. Jag har aldrig sagt det här förut. Det var grymt bra. Man säger bra saker i Peter. Det här är fantastiskt. Gud har en trappa för dig här idag. Som du kan gå in i din framtid tillsammans med Gud. Abraham och Sara, det såg omöjligt ut för dem. Men Abraham, det står så här. När inget hopp fanns, hoppades han ändå och trodde. Han hoppades ändå. Älskade människor som säger allt hopp, det är hopplöst. Det är slut. Och säger, nej, men jag hoppas ändå. Jag tror på honom. Det kan hända. Gud kan göra det i alla fall. För det finns en sång, en gammal sång, ni som är nya. Men det fanns en sång som skrev många som heter: medan du stjärnorna räknar, växer din tro och ditt hopp. Det finns hopp för dig, hur det än är ikväll. Vad du än har gått igenom, vad du än är i ditt liv, så finns det hopp för dig. Hopplöshet ska inte prägla ditt liv. Framtid ska prägla ditt liv. Den här kampanjen har skapat, den här sommaren jag sett, som du hör, den här flickan som var på ett rättspsyk, nu är hon hemma med sina barn. Hon fick en framtid med Gud. Det är det, när jag ser Sebastian stå, när jag har rest med honom och ser vad han har varit med om och vad han har fått en framtid. Han får med i framtid till många människor. Tala om det här. Det finns en framtid för alla svenskar. Och det finns en framtid, hör, för Norrbotten. Det finns en framtid för det här området. Jag är övertygad om att det här är ett område. Gud ska ge en framtid. Vi har sett ungdomarna på stan här, så många av oss som vi träffar barn här för en liten stund sedan. Som har det jobbigt, som har det svårt med droger. Men de ska bli förvandlade. De ska få nytt liv. Framtid ska komma till hela regionen.
Abraham fick vänta. Abraham väntade och väntade och väntade och väntade. Ingenting hände. Sara blev nästan 90. Han blev 100. Aj, aj, aj. Hon blev ju inte yngre. Du kanske hört den här storyn. Den är ju inte riktigt 100% sann, men den har en väldig sanning i sig. När det var ett par som firade 40 år bröllopsdag, de var 63 år gamla, så fick de önska sig vad de ville. Och så sa frun, jag vill ha några fina guldsmycken. Och då fick hon det. Gud gav henne det. Och så sa hon, vad vill du ha? Jag skulle vilja ha en 30 år yngre fru, sa hon. Och han blev 93 år gammal på en gång. Man måste vara försiktig hur man önskar liksom. Precis till Gud. Så de blev liksom inte yngre. De blev bara, och allt blev bara värre och värre. Och det såg mer och mer omöjligt ut. Vad skulle hända nu? Och en dag så kommer Gud på besök. Och så står Sara där och gör pitepalt på vänster sida där. Det är klart det var pitepalt. Det står i skriften. Jag bara säger det. Det var inte falafel, det var pitepalt. Hon rörde liksom. Och så kommer Gud och så säger han till Abraham. Abraham, nästa år så kommer det hända som jag lovade för 30 år sedan. Va? Vad ska hända då? Du ska bli pappa. Jag pappa? Åh, halleluja. Och då står de och svarar att hon log. Du vet hur kvinnor ler när de inte tror. Kärre Gud. Så han säger. Och Gud vänder sig. Du log, Sara. Nej. Jag minns en gång en pastor som jag arbetade med. Han heter Bror Spets. Härlig bror i Stockholm. Jag var 11 år jobbade med honom. När hans hustru gick hem till Herren, så gick det några månader, så fick jag ett ord till honom. Att jag tror Gud ska ge dig en ny fru. Nej, så. Det kommer aldrig hända. Så gick det bara 3 månader. Så ringde han. Hej Carl Gustav. Det har hänt. Jag ska gifta mig. Vad roligt, så. När blir det? Vem är det, så? Det säger jag inte, så. Det får du reda på bröllopsdagen. Va? På bröllopsdagen? Hur ska man kunna få reda på det? Ja, du får bara se. Nej, det går inte, så. Men så tänkte jag så här. Jag hade ett misstanke, så jag sa, är det Inga Lill? Då sa han, nej, ljuger du nu? Ja, sa han. Så där kan det bli ibland. Vi är liksom inte perfekta. Du log, nej jag log inte. Jo, det gjorde du. Ja, gjorde jag. Alltså människan är inte perfekt, människan är inte... Helt det här liksom supermänniska. Vi har alla våra svagheter. Men mitt i våra svagheter kommer Gud med hopp och framtid. Ett år senare så föds en son. Han heter Isak. Ett mirakel. Och jag undrar de här kära pastorerna här i Piteå och prästerna. Om vad det hänt har det kommit en 90-årig kvinna och en 100-årig man. Och köpt en barnvagn, en Emma Ljunga. Och undrar, nu ska vi ha barn här. Gud har gjort ett under. Halleluja. Ja, vi får nog ha lite själavård med de där stackars äldre paret. Men vet du vad? Det omöjliga skedde. Abraham och Sara fick gå. Och när jag hörde dem där så tänker jag så här. Om det under kunde ske, så kan vilket annat under ske som helst här ikväll. Amen. Då kan Gud förvandla ditt liv. Då kan Gud ge dig ett nytt liv. Och allt är möjligt för den som litar på honom. Du kan få hopp här ikväll för det omöjliga. Amen. Alltså, men mitt liv är helt förfärligt just nu. Det är bara slaget i bitar. Vet du, jag har rest i 30 år i Ryssland. Jag har sett så många liv som har legat i misär, kraschade liv, sönderslagna skärvor, fått nytt liv och ny styrka. Och när jag ser de här människorna idag, när jag möter dem och ser Gud förvandlade dessa människors liv. De fick hopp och de fick framtid.
De fick familjer. De har nya härliga liv. Därför att Jesus förvandlade deras liv. Det finns en Gud här ikväll som kan förvandla ett människoliv. Jag vet inte vem du är, var du är. Men Gud har en plan med ditt liv. Amen. Jag hörde en story här för några veckor sedan. Som gick bara rakt in i mitt hjärta. Den här mannen är en av de kanske 10 rikaste människorna i som finns. Jag vet inte hur det är och vem han är. Han heter Steve Lim. Han hade en sak som hände honom. Behöver jag mick eller? Nej. Behöver jag mick? Är den bättre? Okej. Okay. Alla pinnar går bra. Den här mannen, han älskar konst. Han är fanatisk. En dag fick han möjlighet att köpa en tavla som för i våra pengar kan tyckas är extremt dyrt. Den kostade 400 miljoner kronor. En tavla. Han köpte tavlan. Den heter Drömmen. Tavlan heter Drömmen. Den är gjord av en väldigt känd konstnär som heter Picasso. Köpte den för 400 miljoner. Han hade tavlan under en lång, lång tid. Eller flera år. Och en dag så fick han se 2 andra tavlor som han ville köpa. Så han tänkte, jag måste sälja till slut min dröm. Så han la ut den på nätet eller på en auktion. Och en man kom och köpte tavlan. Inte för 400 miljoner utan för 1,3 miljarder kronor. De har gjort en bra vinst. På 4 år. Men han var så förtjust i tavlan så innan han skulle lämna över tavlan till den här mannen som heter Cohen. Så gick han, skulle han ha avskedsfest. På den avskedsfesten så stod de där och tittade liksom på tavlan. Och han sa att den här tavlan har sålt nu. Men så hade han problem med sin balans. Så han faller ner jämte tavlan. Och när han faller så tar han handen på tavlan och slår hål på hela tavlan. Så den här tavlan som han hade sålt för 1,3 miljarder. Det blev bara ett hål rakt igenom. Hans dröm var borta. Pengarna fick han lämna tillbaka. Men han sa så här. Den här tavlan, den ska inte bara ligga i en. Så han la den först i garderoben och tänkte, vad gör med den här tavlan? Men så fick han för sig att det kanske finns någon som kan reparera tavlan. Och när han söker över hela världen så hittar han en man i Schweiz. Och den här mannen i Schweiz, han vill gärna försöka. Han sa, jag kan inte reparera den på en månad, men på 1 år ska jag kunna reparera din tavla. Så han har tavlan ett helt år. Och på 1 år så han reparerar tavlan. Så när du tittar på tavlan kan du inte se att den har varit skadad. Men tittar man på baksidan så ser man att den är hoplappad, den är sydd och den har massa fel. Men du kan inte se på framsidan. Och när jag hörde den där storyn så tänkte jag så här. Kanske är det så här ikväll att det finns människor. Din dröm, den har blivit kraschad. När du föll så slogs din dröm sönder. Och du tappade din framtid och ditt hopp. Och det ser omöjligt ut, men det finns inte en schweizare, det finns en frälsare i himlen som kan reparera drömmar. Det finns en Gud i himlen som kan ta en människa som ingenting är och göra någonting av det. Det finns en Gud som kan ta den här drömmen som kraschade, det som har gått sönder. Du som har fallit sönder och fallit ner och du ligger där nere och du undrar, finns det hopp för mig? Jo, inte schweizaren, men vår frälsare Jesus kliver ner till oss och han säger, jag kan reparera din dröm. Jag kan göra det som ingen annan kan göra. När han fick tillbaka den här tavlan så var den fixad, den var ordnad. Och vet du vad som hände? Den blev mer värdefull efter reparationen, före reparationen. För ingen hade gjort något sånt tidigare. Och det är precis vad du kommer bli. Du kanske kommer ta lite tid när du blir fullfärdig. Men Gud kommer att reparera dig. Han kommer att lyfta upp dig här ikväll. Han kommer att börja någonting nytt med ditt liv. Och därför
ska du våga vara frimodig att komma fram till Gud. Min bibel säger, hoppet är ett själens ankare. Halleluja. Du vet, om man vet vad ett ankare är. Alla vet vad ett ankare är. Det finns ju hav här, utan alla vet vad ankare är. Jag var ute och seglade med en båt en gång och min fru och jag, de sa att det blir storm imorgon. Så jag la ut mitt ankare, att jag kände det rörde vid botten. Jag precis var nybörjare på segling. Och så började blåsa och på natten tänkte jag måste ju kolla vad som händer. Så jag gick upp och jag tittade ut genom fönsterrutan. Så var jag inte där jag var igår kväll. Båten hade flyttat på sig. Vi var på väg till Ryssland nästan. Och jag sa till min vän, men du sa jag la i ankaret. Ja, hur mycket ankare la du i då? Ja, jag kände det rörde vid botten. Nej, du måste lägga 3 gånger djupet, sa han. Och då gjorde vi det nästa dag. Och vi låg still på millimetern vad vi la oss kvällen innan. Du och jag har inte ett ankare här. Här nere, vi läggs inga ankare ikväll. Lägg ditt ankare där uppe. Det finns ett ankare i himlen här ikväll. Som du kan få del av. Som du kan göra, du kan ta ditt liv. Du kan hänga upp det inte på människors resurser, människors styrka eller här nere. Utan du kan rikta dig upp mot himlen. Och då kan du bli frimodig att komma fram till Gud. Amen. Utan vi är ju svenskar och jag brukar säga svenskar är svenskar. Men jag älskar norrlänningar, de är mer frimodiga än vad vi är på Mellansverige. Men vet att om någon säger till en svenska, du har det. Nej, inte ska jag ha det där inte. Det ska inte jag. Jag vet inte, min fru och jag, vi var på bibelskola för många år sedan. Och vi bodde i Amerika och det var väldigt svårt att gå på bibelskola i Amerika. För att det var svårt med pengar. Och amerikanerna trodde att svenskarna betalade och svenskarna trodde att amerikanerna betalade. Så vi hamnade mitt emellan Gud. Men en dag så kom det ett äldre par. Och så sa de så här, Carl Gustav och Monica och din vän och hans fru, kan inte ni komma hem till oss? Och så får vi bjuda på en riktig bit mat. Och vi bad inte över det, vi bara kom. Är man bibelskoleelev, då kommer man bara, man får mat, då kommer man liksom. Vi sa bara, tack gode Gud, Gud är god och vi kommer. Så han gick iväg. Så vi åkte iväg dit och när vi kom utanför huset så stod det en bil där. Och en fin bil. Jag tänkte, wow, vilken fin bil han har. Jag tittade på min som behövde förbön varje dag. Så kom vi in i huset. Och jag lovar dig, mattorna var så här tjocka. Jag gick så här på mattan. Det var som gräsmattan här. Tavlor på väggen hade de. Vi ritade våra egna tavlor i vårt hus. Sammetsmöbler. Plysch. Wow. Vad helt otroligt. Wow. Och det var 4 meter högt i taket. Så sa han, vill ni se min andra bil? Sa han. Har du 2 bilar? Ja, vi har en till, sa han. Den stod i garaget, men vi använder aldrig den. Jag tänkte, den hade ju passat perfekt för någon. Så kom vi tillbaka in i huset. Och så stod han. Så tittade han och sa, ja, vi är så glada att ni är här från Sverige. Och vi tycker så mycket om Sverige. Och vi är själva från Norge från begynnelsen. Och vi undrar, vi skulle vilja välsigna er. Så om det är någonting i det här huset som ni vill ha. Och behöver. Så tar ni bara hem det. Och jag tänkte, jag behöver alltihop det här. Men jag gjorde ett förfärligt misstag. Jag sa till Monica, du får tala om vad vi behöver. Och vet du vad denna människa sa då? Vi behöver en visp. Och den behöver inte vara elektrisk, gå fin med en handvev. Det är fint. Och jag tänkte, människa.
Vad säger du, människa? Ja, den går fint, men... Och hon gick och hämtade en visp. Och den skulle vi använda 2 gånger på ett helt år. Det var ju tårta. Och vi åkte hem i bilen. Min fru körde bilen. Jag satt där med vispen. Det gick och vevade 2 håll. Och jag kände att jag behövde ett äktenskapsseminarium snabbt här. Till slut så kunde jag inte hålla mig längre. Så jag sa, Monica, varför sa du visp? Vi kunde ha tagit en matta med oss hem och åtminstone gått lite fint så här. Vi kunde ha haft en tavla eller vi kunde ha haft möbler. Och så kom vi hem med en visp. Vet du vad hon sa till mig? Stanna om bilen och rödljusen och sa hon. Hörru du, sa hon. Vad sa du för någonting då? Du sa ingenting du. Och minst så sa jag visst. Och då förstod jag. Yes, ma'am. Jag älskar det fortfarande för vispen. Och min kompis, han kom hem med en tesked. Han var från Älvdalen. Ikväll. Älskade vänner, ni som lyssnar på tv, ni som är med oss. Ikväll ska du inte begära en visp inför Gud. Ut ur ditt hjärta inför Gud ikväll. Låt Gud få röra ditt hjärta. Låt Gud få komma till dig. Låt Gud förändra dig. Det finns hopp för dig där du är. I den situationen du befinner dig, där säger Gud, var frimodig. Kom till nådens stund. Ta tag i det där ankaret i himlen som ligger innanför förlåten. Och inte vad människor kan hjälpa. Människor kanske har sagt, vi kan inte hjälpa dig. Faktum är, det finns inget hopp. Vi har sett nu de här senaste sommaren. Vi har mött så många som har fått de här domarna. Det finns ingen behandling för dig. Det finns inget hopp för dig. Men Gud säger, det finns hopp för dig. Och allt folket sa, amen. Ska vi stå upp inför Herren och bara lyfta våra händer inför honom. Det är musikerna som kommer fram här. Jesus är i det här tältet ikväll. Och han älskar dig. Lägg din hand på ditt hjärta och säg, han älskar mig. Och det finns hopp. Du kanske känner att jag är så misslyckad. Allt har bara gått fel i mitt liv. Men Jesus säger till dig den här kvällen. Du är inte du har misslyckats, men du är inte misslyckad. Du ska få en ny start. Jesus ska rena dig från all din synd, all orenhet. Det finns en Gud i himlen som här ikväll i det här tältet vill komma rakt in i ditt liv. Förvandla dig och göra allting nytt. Jag ber Sebastian att du kommer upp här och hjälper mig. Ska vi bara lyfta våra händer mot Jesus. Tack Jesus att du är här ikväll. Och nu ber jag för varenda person som ska fatta beslut att följa dig ikväll. Amen. Tack Herre, vi tackar dig Jesus. Tack Herre för att vi alla är beroende av din nåd Herre, din förlåtelse Herre. Tack för att ditt ord säger att alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Tack för att Bibeln säger också att om vi syndar så har vi en som för våran talan inför Fadern, och det är Jesus Kristus. Jesus har förvandlat mitt liv. Han tog mig när jag var en syndare. Han tog mig när jag var en bruten, trasig spillra. Och fortfarande än idag när om jag ramlar omkull, om jag faller, om jag inte orkar, så kommer han gång på gång och visar mig med sån kärlek att han är kvar vid min sida. Och han ger inte upp. Och det är inte som när man gick in på en vanlig behandling så sa de att du får vara här så länge du är drogfri. Men om du tar ett återfall, då skriver vi ut dig, då kastar vi ut dig. Och så fungerar världen, så fungerar mänskligheten. Ofta så är det så att om du gör ett misstag, så om du gör flera misstag, så förlorar du dina chanser. Men du har fått din chans.
så fungerar det. Du har fått din chans. Jag har gett dig en chans, men du misslyckades. Men jag vet inte hur många tusen chanser Jesus har gett mig. Och jag misslyckas gång på gång på gång. Men vet du, han har alltid stått där och gett mig en chans till. Varenda gång så har han gett mig. Ja, du har en chans till, du har en chans till. Och du har en chans till, och du har en chans till. Och det är den kärleken och den omsorgen från en himmelsk fader som gör att det är värt att lägga ner sitt liv för honom som har älskat oss först. Och den Jesus som har hjälpt oss ut ur gropen och tog våran hand när vi hade fallit och rest oss upp och älskat oss in i ett nytt liv. Han älskar oss. I allt detta vinner vi en överväldigande seger genom han som har älskat oss. Om du känner dig som en förlorare, om du känner dig som en spillra, så finns det en överväldigande seger för dig. För att det finns någon som älskar dig, och det finns ingen som älskar dig så som Jesus älskar dig. Vi talade i här om kvällen om tre olika sorters kärlek. Det finns Filippi-kärleken som är kärleken som människor har, som vänner emellan. Och så finns det kärleken som är eros, som är den sensuella, den sexuella kärleken. Båda de kärlekarna lämnar en tom eftersmak efter sig. Båda de kärlekarna kommer med ett krav att jag älskar dig om du älskar mig. Men om du slutar älska mig, då slutar jag älska dig. Så finns det en tredje kärlek. Och det är agape-kärleken. Det är Guds kärlek. Det är bara Gud som har den kärleken. Guds kärlek till människan. Och den är himmelsk. Och om du inte har känt den, om du inte har upplevt den, då vet du faktiskt inte vad kärlek är. Jag hade en förvriden och förvrängd bild av vad kärlek är, men idag så har jag en hel bild av vad kärlek är. Och det är att Gud älskar oss. Gud älskar oss. Gud älskar dig. Det spelar ingen roll om du inte älskar honom, han älskar dig. Det spelar ingen roll om du har gjort fel, om du har smuts och skräp i din garderob. Han vet det, men han älskar dig ändå. Det var den största chocken med mig att förstå att hur många misstag och hur mycket fel jag än gjorde, så var Jesus alltid där och älskade mig ändå. Det var det som drev mig till att följa honom. Hans radikala kärlek förvandlade allting. Och hans radikala kärlek vill förvandla liv i detta tält just nu. Så om du böjer ditt huvud, och så kan du bara fråga i ditt hjärta om du behöver förlåtelse för dina synder, om du behöver bli räddad, om du behöver bli frälst, om du behöver möta honom som älskar dig mer än allt annat i detta universum, om du behöver få en ny sorts kärlek in i ditt liv, om du är trött på den Filippi-kärleken och den Eros-kärleken och du förstår att du behöver någonting djupare, något mer meningsfullt, om du behöver fylla tomrummet som du har i ditt hjärta, då är det bara Gud som kan göra det. För det är han som har skapat dig, han som har älskat dig, han som har kallat dig vid namn, han som tar emot dig och omfamnar dig med öppen famn. Och om du behöver ta emot denna Jesus, om du bara sluter dina ögon, om vi böjer våra huvuden av respekt till dem som står bredvid, och så sluter du dina ögon, och så frågar du i ditt hjärta, behöver jag ta emot Jesus här ikväll? Behöver jag ta emot förlåtelse för mina synder? Behöver jag en ny chans, ett nytt liv? Och om det är du här i det här tältet, så vill jag bara just nu be för dig. Och räck upp din hand så att jag ser dig. Om du vill, bara räck upp din hand. Om du behöver ta emot Jesus här ikväll. Amen. Alla ni som har räckt upp era händer nu, så bara kom fram hit så ska vi be tillsammans. Bara lämna din plats. Kom. Ge dem en stor applåd medan de går. Amen. Tack Herre, vi prisar dig. Vi tackar dig Jesus. Amen. Tack Jesus. Amen. Välkomna. Ni kan komma hela vägen hit fram. Ni har det försiktiga svenskar. Vi ska inte ta teskedar och vispar här ikväll. Där vi ska få ett nytt liv. En ny chans. Kom bara. Amen. Tack Jesus. Välkommen. Amen. Det finns någon som älskar dig så högt och så djupt. Och som har all makt i himlen på jorden och som kan förvandla ditt liv. Hur många gånger du än har gått sönder, hur trasig du än är, i Jesu namn så kan du bli hel. Det finns hopp för dig, det finns ett nytt liv. Det finns hopp. Ja, välkommen fram. Digge, kommer upp här.
Tack Jesus. Jag tror det finns fler. Ska vi göra det väldigt lätt för dem att komma fram genom att bara nästan backa lite mot stolen så att det blir en gång som är lätt att gå förbi. Jag tror att det är många fler som ska komma. Vet du vad? Vet du vad? Bibeln säger så här. Idag är frälsningens dag. Idag är frälsningens stund. Enligt Bibeln är vi bara garanterade 2 dagar. Denna dag vi lever och den dag vi kommer stå inför Jesus när våra liv ska räknas upp på domen. Vi är bara garanterade 2 dagar och det är bara en av dessa 2 dagar du kan bli frälst, och det är här på jorden, här och nu. Snälla, ta chansen. Du är inte här av en slump. Gud älskar dig. Han väntar på dig. Allt det här är uppsatt för dig. Men du ska inte gensvara för det. Du ska gensvara för att Gud älskar dig så mycket att han kallar människor att göra allt det här för att evangeliet ska nå fram till dig. Du vet vem du är och du vet att du behöver gå fram. Fader, tack att du drar varje hjärta just nu i Jesu Kristi namn. Det finns någonting som behöver brytas över människor, och det är rädsla. Rädsla för människor, vad människor ska tycka. Faktum är att det vi fruktar mest är det vi tillber. Om vi är mer rädda om vad människor tycker än vad Gud tycker, då tillber vi människor mer än Gud. Det vi fruktar, det är det vi respekterar mest, det är det vi tillber mest. Men sätt Gud vid en högre stolen än människor ikväll. Bry dig inte vad människor tycker, bry dig mer om vad Gud tycker. Det kanske är så att när du lämnar din stol så kommer det vara att fruktan för människors åsikter också bryts över ditt liv. Gud älskar dig och han väntar på dig. I ett möte som nu så är det som att lampan är riktad på den som talar, men jag tror att precis nu i förbönstunden som att lampan riktas om mot ditt hjärta och Gud ställer dig frågan: vad ska du göra med Jesus? Vad ska du göra med denne Jesus som kallar sig Guds son? Må du ta emot honom. Låt honom förlåta din synd och förvandla ditt liv. Vet du, altaret är fortfarande öppet. Kan vi inte ge ännu en applåd för dem också som kommer komma fram nu medan alla applåderar? Hej, kom fram. Bara kom fram nu. Nu. Kom i Jesu namn. Kom i Jesu namn. Kom i Jesu namn. I Jesu namn. Ska vi göra så här nu att vi förenas alla i en bön? Ska vi be tillsammans allihopa? Kära vänner, ni som har kommit fram nu, det vi ska be nu är otroligt viktigt. Det kallas för en frälsningsbön. Och vad vi kommer göra är att jag kommer be och så ska ni repetera efter mig. Men jag vill att alla i hela rummet också repeterar efter mig. Så hjälper vi tillsammans. Vi är en familj här. Bibeln säger att den bönen vi ber nu kommer nå upp till himlen. Och Gud kommer bönhöra den och han kommer svara. Bibeln säger så här: om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud har väckt honom ifrån de döda, då skall du bli frälst. Ty med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Kom. Fler kommer, hörni, fler kommer. Kan du fråga den som står bredvid dig? Alla här, fråga den som står bredvid dig. Behöver inte du vara där nere? Om de svarar ja så tar du dem med handen och hjälper dem. Fråga dig, den som står bredvid dig, alla ni som står här. Fråga den som står bredvid dig. Om de svarar ja så bara ta dem med handen och led dem. Det finns förlåtelse, det finns en ny chans för ett nytt liv. Tack Jesus, nu ber vi. Snälla kyrkan, nu ber vi efter mig allihopa.
be så här. Tack Jesus att du älskar mig. Att du ger mig en ny chans. Att du aldrig ger upp om mig. Ikväll bestämmer jag mig att öppna mitt hjärta för din kärlek. Agape kärlek. Förlåt mina synder. Fräls mig. Tvätta mig. Rena mig. Tack att du tar emot mig. Flyttar in i mitt hjärta. Jag säger nej till synden. Jag säger nej till helvetet. Jag säger nej till Satan. Och jag säger ja till dig Jesus. Jag säger ja till himlen. Och jag säger ja till syndernas förlåtelse. Från och med idag är jag din. Tack för nytt hopp. Tack för frälsning. Jag är nu din. Flytta in i mitt hjärta. Helige ande, fyll mig. I Jesu Kristi namn. Amen. Kan vi ge en applåd till alla de som bad i Jesu namn? Fader välsigna dem. Bara sträck upp dina händer, sträck upp dina händer, sträck upp dina händer. Sträck era händer mot dem. Fader, tack för din nåd. Tack att din nåd sköljer över dem just nu. Tack att din ande fyller dem just nu. Herre, vi ber att himlen skulle invadera där mörker varit. Överallt där djävulen har verkat. Ber vi att din ande ska fylla med din närvaro. Fader, jag ber också för dem som är på tvn, som just nu söker dig, som tittar på det här. Herre, fräls även i tv-soffan. Herre, fräls för den som tittar på skärmarna just nu. Fader, jag tackar dig att du är god, att du inte nekar någon som kommer till dig. Att Jesu blod nu tvättar rent och var och en blir adopterad och inskriven i himlens bok, i livets bok. Herre, vi ärar dig och vi prisar dig i Jesu namn. Och har folket sa igen, halleluja, halleluja. Jag lämnar över till... Då ska vi alla rådgivare, ni kommer fram och ska ni få ett samtal, ni ska få en bok och ni ska få bara kontakt med någon här som kommer att bli lite mer för er. Och vi som står här nere, visst är det underbart när människor möter Jesus? Visst är vi glada när människor kommer till Gud och möter den levande Guden? Härligt att se alla ni som är här för första gången. Låt oss bara prisa Herren lite tillsammans. Bara lyft dina händer nu mot himlen och så ska vi bara fortsätta att tillbe honom. Vi har strax ett möte igen här, 10:00. Men vi hinner ta en stund så att alla får ett samtal här framme. Jesus Krist, hörnsten är och svar blir stark i frälsans famn. I livet står han här byggt i evighet. Vår Herren, vår rättfärdighet. Ej något eget bär jag fram, men litar helt på Jesu namn. Mitt hopp är byggt i evighet på Herren vår rättfärdighet. Ej något eget bär jag fram, men litar helt på Jesu namn. Jesus
Amen, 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 amen. Jag känner när jag talar om Abraham ikväll att du kanske känner att du är nästan, det har varit som en andlig död, kanske den stan där du har bott, och det har varit så tufft och så att bryta igenom. Och jag har bara hört inom den sista dagen att Gud ska komma med liv till Norrbotten. Och ingen, tänk på pojken som ramlade ur fönstret på ett möte. Han satt med ena benet i lokalen, andra benet utanför, och så ramlade han ut. Och alla trodde att han var död. Men då sa Paulus, det finns fortfarande liv i honom. Och jag skulle säga det, det finns liv i Norrbotten. Det finns liv ute i byarna. Det finns liv i det här området. Ska vi bara ta varandras händer och så proklamerar vi liv över, över Norrbotten. Och verkligen bara ta det här till oss. Och så bara ber vi om detta. Bosse, ska du komma och bara hjälpa mig i bön här. Och så kommer vi överens om att om livets ande som ska bara komma över de olika bygderna. I olika byarna. Inte bara i stora städer utan också i byarna. Vi ska inte sälja fler missionshus. Utan vi ska bygga nya. Nya bönehus. Halleluja. Bara låt oss. Ska du ta oss i bönehuset? Jesus, jag tackar dig. För att du älskar Nordkalotten. Och Fader, vi ber i Jesu namn den här stunden. Att din eld ska få sprida sig här uppe. Att människor som sitter i sina hem, Herre. Människor som har gett upp hoppet. De ska få se att du ger nytt hopp. Till varje stad och varje by ska du gå. Precis Jesus som du gick omkring. I varje stad och varje by. Och proklamerade Guds rike. Så tackar jag dig för att Guds rike ska utbreda sig över hela Nordkalotten. Och att ditt rike ska manifesteras med kraft. Herre, tack att du ska räcka ut dina händer. Att du ska bota de sjuka. Att du ska sätta dem som är bundna fria. Och att du ska frälsa dem, Herre, som inte har någon frid. Vi tackar dig, Fader, i Jesu namn. Att du ska röra vid hela Nordkalotten. Prisat vare ditt namn. Och Herre, vi tackar dig för dem som du har mött. Tack att du bevarar dem i din kraft, Herre. Och i din frihet att vandra med dig. Och dela dig med andra. Prisat vare ditt namn. I Jesu namn. Amen. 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 Ska vi ge Jesus en applåd till Gud? Tack så mycket. Hej, kan vi ge Carl Gustav en riktig också applåd? Kom ihåg en sak. Det här är att gå och applådera. Det är en bibelgrej. Det står i Bibeln att vi ska ge klappoffer till Gud. Så att applådera är att ge ära till Gud. Men också att hedra varandra. Så det är liksom, det är ingen idoldyrkan. Utan det är guddyrkan. Det är bara det. Okej. Hej, 22.00. Missa inte det. Jag är superladdad att predika. Let's go. Vi kör all in idag. Du är välkommen tillbaka. 22.00. Kom i tid. Det kommer bli grymt. Vi ses. Här har med mig Stefan Rauf från Gävle. Precis. Och du är Peter, ja. Exakt. Och ni har ju och liksom berättat om Jesus idag. Mm. Vart var du? Vi var i Luleå idag och vi åkte till en galleria där. Så vi gick runt där först i gallerian och den var väldigt liten så vi gick vidare till en annan galleria. Och väl där så upplevde jag Gud säger att vi ska ner några trappor. Och sen så går vi ner och där så
bara uppleva Gud, säger bara håll koll om omgivningen då. Mm. Så jag kollar runt och där så ser jag längre ner att det är två kvinnor som jobbar i ett café. Och jag upplever bara Gud säger att ena har ont i axeln då. Så vi går runt och sen så är det en liten kamp. Ska man gå ska man gå och prata med dem? Vågar man? Precis. Bara uppleva, ja, men, så vi fortsätter och sen så bara tänker jag bara så här, man kan inte vara olydig mot Gud, man måste lyda. Så att vi går till kaféet då, och sen blir det jättenaturlig ingång där vi pratar med dem och sen så kommer vi fram och bara frågar, men har ni ont någonstans? Just, och sen frågar jag specifikt, är det någon som har ont i just axeln? Så kollar jag på den ena, men sen är den andra som nickar bara, ah, jag har väldigt ont i precis här du, vi skulle. Du sa fel först, men du har andra ont i axeln. Precis. Så att vi bara förklarar varför vi frågar det här och att vi ber för människor. Så hon är ju väldigt skeptisk. Men efter ett tag så tar jag hennes hand och vi ber en enkel bön. Och jag kollar upp på henne och bara, hur känns det nu? Så hon kollar och säger, jag känner ingen smärta just nu. Så jag frågar, men kände du någon smärta innan? Så hon nickade och bara, ja, jag hade ont innan. Så vi fick bara dela och bara säga att det är Gud som har helat henne. Och bara vill visa henne hur mycket hon älskar, hur mycket han älskar henne. Och vilken plan han har för henne. Så hon blev rörd och vi fick bara dela en sån där lapp. Och välkomna henne till just det här tältmötet här i Piteå. Gud helar. Jesus, ja. Jesus helar idag. Ja, men bara enkel handpåläggning. Mm, verkligen. Fantastiskt. Amen. Tack Jesus. Så att, nej, men det är så härligt att få göra det här. Att bara göra Guds vilja. Och det är då man bara får bli förlöst i hans, vad han har för en. För att man har alltid en plan för sitt liv själv. Men Gud brukar alltid ha något större. Som det står att hans tankar är större. Hans plan är mycket större än vad vi kan ana. Så att bara fullt ut bara ge sitt allt till Gud. Det lönar sig. Vet du vad, Stefan? Kan vi bara be för helande just nu? Absolut. Så hörru, om du har ont någonstans på kroppen, lägg din hand där på. Så ska jag och Stefan be för dig. Okay? Ja. Så, om du har ont i kroppen, lägg din hand på det. Liksom, du har ont i bröstet eller på axeln eller hur det nu kan vara. Liksom. Så lägg din hand på det just nu. Okay? Vill du be, Stefan? Kan jag göra. Okay. Tack, Fader. Tack att du bara hela just nu. Om det är ögon, om det är något syndrom, Fader, just nu bara sätter dem fri i Jesu namn, Gud. Jag bara talar till alla sjukdomar i kroppen att försvinna just nu i Jesu namn. Tack dig, Gud. Just nu var fullständigt fri och hel i Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Testa, känn. Gud brukar hela. Han helar alltid. Man kan be igen ibland annars, men vi tror att Gud helar. Vi tror att Gud helar. Och det händer i Luleå. Det händer i Luleå. Och det kan hända hemma hos dig också. Yes. Jesus, han älskar dig. Gud välsigne dig. Hörrni, det där var Steven Rauf. Och Gud gör under på stan. Och Gud har gjort under här inne. Med mig har jag Marcus Sandström. Yes. Pastor i Kustkyrkan i Gävle. Ja, Gävle. Gävle, jättefint att ha det här. Ja. Vad var det som hände här inne? Ja, fantastiskt. Vilket möte vi har haft. Vi har haft flera fantastiska dagar här nu. Det är Carl Gustav Severin som hade en fantastisk predikan och underbara tältmöten här. Vi är ju i Piteå just nu och vi har haft det här i Sävsö, Sjö och Körn. Och nu är vi så glada att vi får vara här uppe i Piteå med det här enorma tältet. Som, ja, ni har säkert pratat om det här. Precis. Ni har stått där i många dagar nu. Men, ja. Nej, men vi som jag sa, vi har en massa lappar här i fickan nu på människor som överlåter sitt liv till Jesus. Och det här händer ju varje dag. Varje dag blir människor frälsta, ja, räddade, förlöser ett nytt liv. Helt fantastiskt. För de som tog emot Jesus här inne, liksom borta på tv nu så att säga, på andra sidan här och inte i tältet. Mm. Vad vill du säga till dem som kanske är våra nya syskon i tron? Ja. Nej, men det är så starkt där. Det är det största som händer. Man kan få ge sitt liv till Jesus Kristus. Mm. Verkligen, du får ett nytt liv. Det här är så många vittnesbörd här. Sebastian är ju ett av de starkaste, tydligaste idag i Sverige som har gått från riktigt, riktigt mörker till ljus. Och ingenting är omöjligt, ingen situation är omöjlig, utan Jesus kan förvandla ditt liv. Och det är värt allt. Det är värt allt. Marcus, hur blev du frälst? När blev du frälst? Ja. Vad är din story? Ja, jag brukar säga att jag alltid har varit frälst på ett sätt. Men... För jag är uppvuxen i min kristen familj, men det kommer ju en tid när barnatron på ett sätt gled över på något sätt i någon tonår och lite trots och en väg bort. Men sen döpte jag mig faktiskt när jag var ung, jag var 12 år och då fick jag ett starkt gudsmöte med Gud. Jag blev uppfylld av den helige ande egentligen dagen efter, så att det bara brann i hela min kropp och dagen efter svävade jag som på moln. Jag visste inte riktigt, jag hade aldrig upplevt något liknande förut. Och efter det så är jag så starkt förälskad i Jesus och... Men sen gick tiden och på något sätt och tonåren och allt det här och livet med Gud.
Men och när jag blev lite äldre i tonåren här så var det som en ny överlåtelse. Jag började läsa Bibeln mycket och Gud kallade mig till att läsa och studera och läste teologi och allt där. Så har jag haft många goda möten med Gud. Men samtidigt liksom gudsmöten och samtidigt försökte jag mitt förstånd också söka Gud i ordet och genom skola och teologistudier och lite annat sånt där. Så ja, det är en fantastisk många år nu som jag har haft och det går upp och ner känslomässigt, men Gud är där ändå, Gud är där och jag är bara så övertygad och glad över att Gud är verklig, älskar oss och han vill ge det här vidare till var och en, verkligen. Och Så bra, så bra. Hörrni, jag vill att vi ska kolla på ett klipp här bara med pastor Hernan som har varit den pastor som var Sebastian Starks första pastor. Han också berättade vad som hände häromdagen under förbönen här i tältet. En tjej som blev väldigt starkt berörd. Så kolla på det just nu. Här kommer pastor Hernan. Hej hörrni, här har jag pastor Hernan som har funnits med på alla de här tältmötena. Ja, vi har varit på tre platsen och det hände så mycket. Ja, jag är så glad och jag tror det är nyttigt till Sverige. Egentligen, vi går framåt. Så jag vill berätta lite om vi har varit för en tjej. Det var väldigt starka förbönssituationer. Ja, just det. Och det kommer Guds kärlek så stark. Och det, hon började skratta och känner, vad händer med mig? Och hon tog sina magen. Och det är en helig ande som ger ett sånt skratt. Inte bara en humorfilm, utan det är när Guds ande kommer skratt. Exakt, det har kommit så starkt. Wow. Med kärle från himlen. Så hon började skratta och skratta, men hon säger, vad händer med mig? Och det är liksom en sån halt. Är inte det för underbart alltså? Gud berör djupet med glädje. Ja, det är så fint. Mm. Det är så vackert och underbart som Gud älskar oss. För att vi kan komma till tälten och kanske för att titta och lyssna musik. Och vi träffar den stora Gud och levande Gud. Yes. Jesus Kristus, våra Herren och frälsare. Mm. Amen. Tack så mycket, Hernan. Amen. Tack, bror. Halleluja. Hörrni, den här mannen är en hjälte. Hörrni, Gud välsigne er. Yes, hörrni, och här har jag nu pastor Thomas Nordberg. Ja. Du är från Övik, så du har rest upp en bit. Precis. Vi är ett helt gäng här och hjälper till i konferensen. Ja. Så vi är jätteglada för att få vara med. Hur långt är det till Övik? Det är nästan 4 timmar. Så ni har kört en bra bit? Ja, precis. Varför är ni med på det här tältet? Vi är med på det här tältet därför vi känner att det här är något unikt som händer i Sverige. Och vi har jobbat tillsammans med Sebastian flera år nu och sett det här växa fram. Så flera stycken från vår församling är involverade i att sätta upp tältet och resa med det här. Så bra, så bra. När man blir kristen så behöver man komma in i en församling också. Ja. Man behöver komma in i gemenskapen. Varför då egentligen? Därför det är där man växer. Församlingen är också som en familj. Du får inte nämna mycket. Församlingen är också som en familj. Precis. Och när man blir frälst så blir man, säger Bibeln, ett Guds barn. Mm. Och då behöver man en familj, en gemenskap där man kan finnas med och växa och bli tränad och ha roligt och gråta tillsammans ibland. Men helt enkelt växa upp, va? Just det, fantastiskt. Så om man nu blev kristen här i tältet, då har vi Marcus Sandström till exempel som är pastor i Gävle som är ganska nära. Men om man är liksom ute i landet och blev frälst nu på tv-sändningen här, precis nu liksom, kolla på YouTube eller Facebook eller på tvn liksom. Precis. Vad ska man göra nu? Vad är första steget jag ska ta? Egentligen är jätteviktigt. Det är precis som du har hört här, bekänna Jesus med din mun och välkomna honom in i ditt hjärta. Och sen är det att söka upp en församling, kristna människor. Det finns massor av kristna människor i den stad du bor och runt omkring, och sök en gemenskap, för det är lite grann som att bli född utan att ha en familj. Hallå, vad händer? Vem ska hjälpa mig vidare? Att bli född och komma ut utan en familj? Det går som inte. Nej, det blir inget bra, va? Mm. Och när vi träffade Sebastian första gången också så fick jag det här i mitt hjärta. Jag sa till Sebastian, det Gud har gett dig, det är något fantastiskt som kommer att förvandla många människor. Se till att du håller dig nära en församling hela tiden.
Han sa det till mig, det bara slog ner i honom. Och just det här att vi får jobba tillsammans nu med det här tältet. Många församlingar på ort efter ort. Det är fantastiskt. Så vi blir en jättestor familj i Sverige. Mm. Vi är det. Ja, precis. Men Thomas, du har varit pastor i över 20 år. Ja, det stämmer. Kanske ännu mer än så. Det stämmer. Men liksom, vad är en församling? Hur är en församling? Om man inte har varit i en församling tidigare, vad är det kommer till? Församling är en plats med massa olika människor i olika åldrar med olika bakgrunder som har ett gemensamt. Vi fattar att vi behöver förlåtelse. Vi behöver Jesus. Och en församling så är man ibland kanske jättestark, men då kan man bära någon som har det jobbigt. Och ibland så kanske man själv har det jobbigt och då så kan man bli buren av någon annan. Och framförallt är det också en plats där man får växa i sin tro och sina gåvor och se saker som man kanske inte ens visste man hade i sig. Men i den miljön så plötsligt så finns det en miljö där saker kan börja blomma ut. Och vi har sett det så många gånger. Ja. Man får syskon som älskar den, va? Ja, precis. Och som tror på samma Gud. Och många har också typ samma story. De flesta, en del har växt upp som, i en familj som är kristen. Ja. Som jag har gjort det, och Värde Marcus Stig som har växt upp i en kristen familj. Men alla ska ju ändå hitta tron själva. Och sen har vi andra som liksom kommit från en helt annanstans. Ja. Så bara kommer Gud rakt in. Och alla har ju de här olika storiesna där Jesus grep tag i våra liv. Jag har det, jag har alltid varit kristen. Men det finns ändå... Ursäkta, oj, hej ho. Det finns ändå en stund där han tog tag i mig på ett speciellt sätt. Och Thomas, hur var det för dig? Jag är uppväxt i en kristen familj och någonstans där under resans gång när jag var i tonåren så måste jag göra ett eget val att följa Jesus. Eget val? Ja, jag prövar olika saker faktiskt, vilket det kan vara naturligt ibland. Därför att man måste följa Jesus personligen. Jag brukar säga så här att följa Jesus är ett personligt val. Mm. Men när jag har sagt ja till Jesus, då kommer jag in i en familj. Mm. Och så var det för mig. Jag kommer ihåg att jag gick på villovägar, men mina föräldrar och andra bad för mig väldigt mycket. Och jag kände det här att Gud sökte mig. Och då kan man inte fly egentligen från Guds kallelse. Och jag sa ja till Guds kallelse. Och sen dess har jag följt honom och växt i min tro. Jag har fått se fantastiska saker som jag aldrig trodde att jag skulle få vara med om. Mm. För den som blir kristen nu där hemma. Eller kanske jag tänkte kolla i efterhand. Hur ska du beskriva, vad är första dagarna, första stegen i tro, första veckorna i tro? Hur kommer de se ut, tror du? Första steget är givetvis att man bekänner Jesus som sin Herre. Mm. Och då händer en hjärttransplantation. Du får ett nytt hjärta. Därför Gud flyttar in i ditt hjärta. Och då börjar en resa mot ett nytt mål. Och den resan, den kan vara fylld av glädje och den kan vara fylld av tvivel ibland. Och det är därför det är så viktigt att man kopplar ihop med andra. Därför det viktigaste är omvändelse. Det är att jag vänder från min egen... Ja, det är det som frälsning handlar om. Jag går min egen väg, men jag får möta någonting annat som gör att mitt liv tar en ny inriktning. Jag börjar gå åt ett annat håll. Jag börjar en ny resa. Och det spelar ingen roll hur långt borta du känner att du är från den resan. När du vänder dig om och så börjar du gå mot en ny riktning, så kommer det att komma till ett nytt mål. Han kommer gripa tag. Ja, och han hjälper på vägen. Ja. Och vi har ju så många vittnesbörd här. Ja. Levande människor idag, 2019, där som varit så långt bort. Man tänker, nej, mig går inte. De kanske går, och han kanske går, och hon kanske, men inte mig. Så kommer Gud med sin hand av kärlek och bara tar tag och förvandlar och vänder om och griper tag och ger ett nytt liv. Och det såg också i Bibeln så här, alla kanske har läst det, men vi blir på nytt födda. Ja. Det står det i Johannes evangeliet. Mm. Vad är hela friden är det? Ja, men det är just det här, man kan säga så här att när en människa lever utan Gud och gemenskap med Gud, så man fungerar ju, alla människor här lever ju, men någonting på insidan är släckt, va? Mm. Det är som en lampa slocknar på insidan, och när man tar emot Jesus, det är som om kablarna sätts ihop, någonting nytt börjar lysa här på insidan, man blir connectad till himlen. Och Guds kärlek och Guds kallelse går ut till alla människor. Därför är det möjligt för alla att ta emot det. Och ibland kan man säga så här att det är ungefär som en säkring som har gått hemma i huset. Du kanske har varit med om det. Det blir mörkt, va? Men det är inte jättefel.
Det är bara att du hittar säkringen och så skruvar du i en ny säkring. Plötsligt så strömmar elektriciteten och lamporna lyser igen. Därför att säkringen är fixad. Och det är precis det som är med pånyttfödelsen också. När man har gått bort ifrån Gud så har säkringen blivit trasig. Strömmen fungerar inte längre. Men när man säger ja till Jesus så är det som en ny säkring sätts i. Och strömmen fungerar, gemenskapen. Man kommer hem. Ja. Det är bara Kjell och Thomas att det finns de hemma som tittar just nu och känner att någonting hände i mig. Jag blev berörd. Jag kanske varit varm på insidan där när de talade här. Och det var låsorn en dag fram till förbön. Och liksom, och känner så här, hej, kan inte någon be för mig igen? Jag vill känna det här på insidan starkt. Jag vill komma in i det. Precis. Vill du be för dem då just nu? Absolut. Älskar att be för dem. De sista tiderna har vi sett så många som har fått ta emot Jesus och den här livet har börjat strömma. Och han är helt underbar. Den resa som du börjar när du tar emot Jesus är fantastisk. Kanske du upplevt att ditt liv har varit som en dålig film som aldrig håller på att ta slut. Och ikväll så kan den filmen förändras och ett nytt liv börjar strömma där. Så bara sträck ut din hand eller gör vad du vill så kommer vi att be tillsammans. Herre, jag bara tackar dig att du finns här just nu. För dig så finns det inga avstånd. Var och en som sträcker sig ut och vill röra vid dig och ta emot dig, då finns du där. Tack att just nu så går du genom tv-skärmen eller datorn eller telefonen, vad det än är. Tack Herre för en värme som fyller platsen just nu. Du tar bort stenhjärtat och du kommer med nytt liv och nytt kärlek. Tack Jesus för att någonting nytt hopp kommer idag och nytt liv kommer in i människor. Sitter en tjej där hemma och du funderar på att ta ditt liv den här kvällen. Yes. Men gör inte det. Det är för Jesus älskar dig. En ny film kommer att börja spelas i ditt liv. Du är så dyrbar. Och jag bara känner Guds kärlek går ut till dig. Amen. Ja, så bra. Tack Jesus. Bara ta tag i det där. Och har en kristen kompis, ring den personen nu på en gång. Jag har en vän som blev kristen. Gud kom till honom på ett hotellrum i Thailand. Han hade varit borta liksom i flera år. Hade trott på Gud, varit anti-Gud. Så bara kommer Gud dyker upp. Och det han gjorde, han ringde på Skype sina kristna vänner som han hade mobbat i flera år. Mobbat precis. Dem. Så ringde han dem. Du, jag tror Gud mötte mig. Berätta om det, jag måste bli kristen nu. Jag kanske redan blivit det. Hjälp mig. Så har en kristen vän. Ring den personen nu. Kanske någon som har bett för dig. Vet du, det är många som ber. Ja. Du kanske har blivit bedd för. Mm. Jag kan nog låta att du har blivit bedd för av många. Kanske under flera år. Du vet kanske vilka de är. Ring dem och de kommer hjälpa dig. Och vandra med dig med första stegen. Och vi vandrar in i härligheten. Ja. Det står i Bibeln att vi går från härlighet till härlighet. Och det är så fantastiskt när vi har någonting helt annat. Så bara, det är Gud som tar oss. Ja. Det är så vackert och han gör det. Vi kan bara vittna om att han har gjort det i våra liv. Mm. Det var inte jag. Det var inte min starka tro. Men det var hans starka hand. Han gjorde det. Hans starka hand. Amen. Hörrni, ska höra på Josefina Gnister nu. En sång här från igår. Tack Thomas att du var med. Gud välsigne dig. Och vi är snart tillbaka här och då har vi Marcus tillbaka igen. Jag vill inte vara rädd. Jag vill inte tappa mod av att vågor brusar högt. Jag vill inte tappa mod. Jag vill inte tappa mod. Var det frid, Gud befallan storm och strid. Att bli stilla av ditt namn. Haven lyder har du sagt. Du är här så allt är väl. Även om jag inte ser, bär din röst mitt varje steg. Jag tänker inte vara rädd för en våg är inget mer. Jag tänker inte vara rädd. Tänker inte vara rädd. Skrämmer inte mig. Du är större än dess vrål. Jag är inte rädd för den. Jag är inte rädd för något. Var det frid, Gud befall.
Låt tro ta plats, ge hjärtat kraft. Låt tro ta plats i mig. Låt tro ta plats, ge hjärtat kraft. Låt tro ta plats i mig. Låt tro ta plats, ge hjärtat kraft. Låt tro ta plats i mig. Du får gärna sjunga med. Låt tro ta plats. Låt tro ta plats. Så starkt. Gud är skor. Han har berört hela helgen. Hör ni, jag tillbaka Marcus Sandström här från Kustkyrkan i Gävle. Och jag vill bara att du skulle berätta lite grann, för det här är en stor satsning. I Piteå bor det typ 23 000 personer, ja, i kommun. I kommun bor det ännu mer, ännu fler, 45 ungefär. Okej, okay. Men det är inte jättestort för att ha en sån här satsning ändå med församlingarna. Nej, precis. Det måste ha varit en ansträngning för er. Ja, absolut. Det är så här stort tält. En enorm satsning. Vi har ju arrangerat förra året med Sebastian ett tält på 500 pers. Mm. Det är lite skillnad på det här och det kräver lite mer, så att säga. Men berätta, hur har det varit här i Piteå? Du är jävla lite utanför. Ja, det är lite utanför. Men ni finns med liksom i Piteå PKR. Kristna råd, ja, precis. Så vi har en riktigt god ekumenisk samarbete här. Ja, men det är det. Och det vi har haft det, men det här har ju förvandlat det ännu bättre. Alltså det har enat oss verkligen. Nej, men vi har jobbat den här vintern ganska hårt med att förbereda och planera. PKR, alltså Peter Kristenråd, har utsett en arbetsgrupp med lite olika präster, pastorer och diakoner. Och i den har vi ju suttit och jobbat hårt och i samråd med Sebastian och gänget här och Heart of Evangelism och men det är ju, vi har ju inte vetat riktigt vad vi har gett oss in i. Det här var ju enormt. Men har ni förväntat er så här bra respons? Nej, ja, alltså ja. Jo, man vet ju att Gud kommer sätt, göra det. Alltså, sen man har hört rapporterna från Sävsjö och Körn har man ju börjat förstå. Mm. Men alltså det här har varit mycket, mycket planering förstås, men helt otroligt. Mm. Men det får sådana effekter. Det här är så underbart när vi nu får be för människor till frälsning. Mm. Men det är ju fantastiskt. Men evangeliet kommer ut i Piteå. Vi har förberett oss med, vi har skickat ut det magasinet Hopp. Just det. Till alla hushåll. Vartenda en. Och hushållen är 27 000 nästan här i, okay, i Piteå. Så det här har ju gått ut brett och vi har ju reklam och allt det här. Så att vi satsar hårt på det här.
Väldigt bra. Vad kommer hända sen här i Pitebygden? Ja, vi måste ju försöka fortsätta samarbeta, för den här kampanjen gör är ju att den tajtar ihop församlingarna. Mm. Det finns en ekumenisk tyngd och smörjelse. Jag tänker på psalmen 133 som handlar om enheter, syskon bor endräktigt tillsammans. Oljan rinner ner i varons skägg. Du känner till den psalmen, ja. Alltså, med dräkten. Alltså, det finns en smörjelse i när kyrkorna kommer samman med en äkta enhet och jobbar tillsammans för evangeliets utspridning här. Och det är det vi upplever här. Vi är tagna över det och vi känner att nu har vi något att förvalta här efter det här, att fortsätta jobba tillsammans kyrkorna över gränserna. Vi suddar ut samfundsgränserna här uppe lite grann. Vi behöver hissa upp Jesusflaggan, vi behöver jobba tillsammans, för det finns en sån kraft i det. Och det är det vi ser nu här. Så att vi ska fortsätta förstås. Om man blir kristen så behöver vi komma in i en församling. Vill du beskriva din församling, Kurskyrkan i Gävle? Hur är en församling och hur är er församling? Ja, men en församling är ju jätteviktig, och en familj är ju enklaste ordet att förklara det på något sätt. Vi har ju en för att vara en liten by, vi är en by utanför på ungefär 1000 personer, så vi har en ganska stor församling på 230 medlemmar i alla åldrar, så att det är ju spännande. Så det är många från Piteå stad som kommer ut till Kustkyrkan också. Jag har ju hört om den här församlingen, det är så. Ja, men det är ett riktigt härligt gäng, verkligen. Det är en förmån att få vara pastor där. Mm. Vi har starkt barnarbete, ungdomsarbete också, vid ungdomsmöten med 100 personer som kommer. Liksom. Så det där är bara underbart. Och det är människor som, men det är ju, vi har ett gott samarbete, vi jobbar tillsammans. Och det känns så gott att få tänka Piteå också som stort, att vi finns till för något större än bara byn. Utan vi får vara med och välsigna i ett sånt här projekt och vara med och så in i hela Norrbotten egentligen och norra Sverige och allt det här som påverkar. Jag är glad över församlingen. Församlingen det är livsviktigt egentligen. Jag tror att du kan vara kristen. Det är klart du kan tro på Jesus, men du behöver församling. Du behöver vänner, du behöver en familj för att växa. Verkligen. Helt enkelt. Ja. Jag är med i församling. Jag har alltid varit med i församling. Jag hade ett år när jag bodde i USA där jag inte... Jag åkte runt med olika kyrkor då för att mina vänner, vi pluggade så att man hade inte en församling. Och då var jag alltid på en gudstjänst på en söndag, men när jag inte var i en församling så jag kände att jag började bli rotlös. Man behövde en församling. Visst, man kan besöka olika ibland så här, men man behöver ha en gemenskap. Det skapar en rota. Så jag kände så tydligt under det året att man... Det känns inte bra. Man behöver en familj. Ja, men absolut. Det är det du behöver. Och vi försöker nu spegla oss i Guds ord förstås. Det finns där i Apostlagärningarna 2 någon slags urbild av församlingen. Den första församlingen där som är fylld av heligan. Om du läser där i slutet av kapitel 2 så ser du att den är så full av kärlek, glädje, äkta överlåtelse. Sån glädje. Mm. Jublande innerlig glädje. Och en generositet och allt det här. Det är det jag tror Gud vill väcka upp i församlingarna i Sverige än mer. Låt oss få upptäcka Guds ord och hjälp. Förstås det är Guds ande som gör det här. Ja. Och den kraften kommer ju, den kommer förlösa så mycket gott. Alltså vi ser att hela städer tog emot evangelium och kom till tro. Så, omtyckt av allt folket står det till och med att de var. Så de satt ju inte innanför kyrkväggarna och inte var bland folket. Det handlar mer om kyrk. Det handlar om att vara i ditt hem är väldigt viktigt. Mm. De träffades i hemmen också. Du är egentligen kyrkan. Du går egentligen till kyrkan. Du är kyrkan. Alltså folket är kyrkan. Familjen är kyrkan. Där du är du kallad att bara sprida den glädjen, kärleken och det hoppet som... Och nu, den sådana satsen blir så extremt häftigt när vi kommer samman alla församlingar. Det blir ju en ekumenisk glädje bara som... Och så bara påminna, jag känner att vi ska få göra det. Klockan 10 ikväll så är det nytt möte här, så vi tömmer inte här. Och vi kommer sända. Klockan 10 så predikar Tiglet Malkay, han som också är uppe på scenen här. Det kommer bli väldigt, väldigt bra, så det är inte slut. Så hörni, var med, var kvar. Och vi kommer sända på Facebook, på TV, på YouTube och på allt annat. Så att häng kvar. Klockan 10, och vi kommer sända hela vägen till det, så att det är inte slut. Det här kommer fortsätta. Aldrig slut. Men du, Marcus, du är ju ansvarig för förbön här. Du har inte en förbönslapp här. Ja, också ansvarig för att ta emot nyfrälsta. Mm. Hur jobbar ni nu när det kommer till så många som blir frälsta, som inte haft... Nu blir kristna. Hur tar ni emot dem? Ja. Vad är planen? Och det finns en plan här. Att vi får ju massvis med människor att följa upp här. Och det är ju...
det är ju egentligen därför vi gör det här. Och det är det här som är utmaningen också i alla kampanjer liknande det här, att uppföljningen av människor. Så det här är en väldigt viktig del. Så det krävs mycket bön för dessa förstås. Ja. Men sen måste man vara lite strategisk också. Så vi försöker träffas pastorerna och ledarna här och försöka liksom be först och sen ser vi liksom, vad har vi för människor, vart kommer ni ifrån? Så pastorer och präster mellan olika församlingar? Ja, olika församlingar, men det är grejen att här har vi ju människor som kommer från stora delar av Sverige, så att det här är ju hela Sverige. Vi behöver ju ringa folk i Uppsala liksom, och Stockholm och så vidare. Men det är förstås mycket här i Piteå, så att vi försöker dela upp det. Och mitt mål är ju att ge en person i församlingen kanske en, hej, kan inte du ringa upp den här killen och bara höra läget och kanske bjuda på en kaffe och bygga relation. För det är inte bara att vi föser in dem på en gudstjänst, vi måste bygga relationer. Precis, relation. Ja. Vi kan också förvänta sig att man vill bygga relation med våra syskon. Ja. Så viktigt. Wow. Bara så här, också kort här, till de som tittar nu som är kristna, sitter hemma i församlingen och också känner att med det här, jag vill se väckelse, jag vill se folk komma till tro och det går inte. Nu har vi varit i Sävsjö, inte vi, men tältet har varit i Sävsjö, vi har varit på Körn, varit här i Piteå. Yes. Och vill hälsa till de kristna som är hemma och ber och längtar efter att få se människor komma till tro igen i sina församlingar. Ja. Och på orterna. Nej, men alltså, det Guds ord, där avslöjas den stora, det är ingenting hemligheten, det är en sanning som Gud vill avslöja. Och det är just det här med församlingen, är ju hemligheten på något sätt. När Jesus grundar sin församling, sin ekklesia, så det är det vi ser hända här i apostlagärningarna som jag nämnde. Det handlar om att öppna sig för Guds kärlek. Det är väldigt viktigt att vi får förbli i Guds kärlek. Och sen låta den leva ut. Det ska ju liksom, det är Guds ande som vill ut människor. Så att vi behöver tänka på det. Att be Gud om något. Låta våra hem få bli en välsignad plats. Låt vår arbetsplats, vår vardag mellan söndagarna. Ja, söndagarna absolut. Är viktiga. Men det är just däremellan jag tror är en nyckel. Att leva ut den här kärleken som faktiskt alla människor behöver. Amen. Tack Marcus, tack att du var här och delade, så bra. Hörrni, sluta inte kolla, utan dela på Facebook, vi ska se på fler vittnesbörd här. Och klockan 10 så är det Tiglet Malkey. Yes. Men nu ska vi kolla på ett vittnesbörd här. Tidigare idag så träffade jag Julia Lund, hon har varit ute och evangeliserat på stan. Och flera blev helade. Kolla på vad som hände och vad som hände, vad Gud gör i Sverige idag 2019. Här har jag med mig Julia Lund från Uppsala. Du är här i Piteå och du har evangeliserat och berättat om Jesus. Ja. Och igår hände någonting speciellt. Vadå? Ja, vi var runt i Älvsbyn och bara pratade lite med folk. Och så kom vi fram till två kvinnor som stod och pratade med varandra. Och den ena hade problem med sitt knä, så vi bad för hennes knä. Hon märkte inte så stor skillnad. Men hennes kompis, hon hade svårt att höra. Hon hade haft svårt att höra i flera månader. Så vi frågade, får vi be för dig? Så vi la händerna på hennes öron, bad. Och så direkt blev hon helad. Så min kompis, han stod bakom henne och frågade, liksom, hör du vad jag säger? Hon bara, ja, jag hör! Och så backade han ännu längre bort och sen ännu längre bort och hon fortsatte höra och hon var helt överväldigad. Så hörseln kom tillbaka? Hörseln kom tillbaka, yes. Det är helt fantastiskt. Ja, och det var bara en av dem igår. Så det var ett knä? Öron, yes. Och sen var det, vi fortsatte vidare, träffade ett annat par och då var det en man som hade varit döv på ena örat i 60 år. Vi bad för det örat. Och han sa, han var lite tveksam, men vi märkte att han hade inte hört någonting innan. Men när vi pratade med honom efter att vi hade bett, han hörde ju. Så han blev också helad. Ja, men tack Jesus. Men så att Jesus helar, uppenbarligen. Han, och det är alltså att han gör våra kroppar friska igen. Absolut. Helt fantastiskt. Men hur ber du när ni får vara med om sånt här? Hur funkar det? Alltså det är väldigt olika beroende på vem det är. Man märker ju väldigt tydligt ifall att det är någon som inte har blivit bedd för innan, inte riktigt vet vad kristendom är. Då håller man ju väldigt kort och bara ber i Jesu namn bli helad. För det är just i Jesu namn som saker och ting händer. Så vi håller bönen ganska kort och koncist och sen så liksom kollar hur det känns efteråt. Men varför gör ni det här? För vi vill sprida Jesu kärlek. Vi vet att han älskar varenda människa som finns och vi vill bara sprida kärleken vidare. Och varför tror du att Jesus hela människor idag i Piteå? Och Älvsbyn. Och Älvsbyn. Ja, men för att han vill verkligen visa att han älskar dem. För att han älskar varenda människa verkligen och han vill verkligen visa att han finns där för dem. Och att de inte ska behöva ta någon smärta utan han tog smärtan på sig för 2000 år sedan. Och han vill inte att vi ska behöva gå runt och ha de här grejerna. Så han helar.
Så Jesus helar idag. Han lever idag. Jajamän. Amen. Amen. Fantastiskt. Tack Jesus. Ska man tro på Jesus? Absolut. Varför då? För att alltså, egentligen skapelsen och allting runt omkring, det bevisar på att det finns någon som har skapat det. Och ifall att det inte är Gud som älskar oss, så jag vet inte, folk som går runt och inte tänker att det existerar någonting annat. Det liksom, jag förstår inte riktigt det, för liksom, allting runt omkring oss, någon har ju skapat detta. Och, liksom, och allting tyder på att det är Gud. Och Gud är så kärleksfull. Så. Men Julia, när blev du kristen då? Alltså jag började gå i kyrkan när jag var 16 ungefär. Men det var ungefär när jag var 19 som jag verkligen tog det på allvar. För jag var mobbad och jag hade blivit förtryckt av min familj jättemycket när jag var yngre. Så det liksom låg kvar. Så det tog väldigt lång tid för mig att ens öppna upp hjärta och våga ta emot Gud ordentligt. Men på något sätt i 3 års tid så hörde jag om Gud, jag gick i kyrka. Jag började tro lite, men jag vågade inte ta steget. Förrän jag verkligen levde i världen igen. Jag var ute och festade, jag var ute och drack. Och så märkte jag bara att men det här ger ingenting. Jag mådde jättedåligt, sämre än vad jag hade gjort innan. Och bara kände, det här ger mig ingenting. Jag måste testa någonting annat. Det måste finnas någonting som verkligen funkar. Någonting som fyller tomrummet inom mig. Och jag kommer ihåg allting som hände. Liksom vad Gud hade sagt under tiden som man hade varit på möten. Och bara, okej, men jag ger en ärlig chans. Jag måste ju testa. Och det där var liksom 2013. Och jag har inte kollat tillbaka sedan dess. Han har totalt förvandlat mitt liv. Jag har så mycket glädje, så mycket kärlek. Tomrummet finns inte längre. Och det är liksom mitt liv är totalt förvandlat. Vad betyder Jesus för dig? Han betyder allt för mig. Det är liksom, han är min bästa vän. Han är den som har funnits där konstant genom allt. Han har helat mig. Han har älskat mig. Han har omfamnat mig i de stunderna där jag verkligen mått som sämst. Liksom, det går inte att beskriva. Det går verkligen inte att beskriva. Om någon sitter och funderar på, ska jag bli kristen, kan jag bli kristen? Är det saga? Är det inte saga? Kan han hjälpa mig? Kan han inte hjälpa mig? Vad vill du säga till den personen just nu i så fall då? Jag kan säga, Gud finns och Gud älskar dig och han kommer finnas där om du väljer att öppna upp ditt hjärta, väljer att våga tro, våga prova det, så kommer han att komma till dig och han kommer fylla dig med så mycket kärlek så du kan inte bara ana. Tack Julia. Tack. Gud välsigne er, hörni. Hörni, Gud, han helar i Sverige, han gör mirakler. Och men nu har jag Sebastian Lilsede Pettersson, yngsta evangelisten på teamet här i tältet. Yes. Du är inte från Piteå, va? Nej, jag är från Hässleholm. Varför kom du hit? Eftersom jag har ett brinnande hjärta för Gud och jag vill dela med mig den kärleken Gud har gett mig. Eftersom jag kommer från en hård bakgrund och jag har fått uppleva den kärleken och alla förtjänar den kärleken. Just det, fantastiskt. Men, så ni har varit ute här, ett gäng, och evangeliserat i Piteå och i olika liksom områden runt omkring. Och du har fått med om, var du 15 frälsta? Ja, faktiskt. Nu måste du berätta. Det var så här, jag gick till Piteå och kom in i en galleria. Så ser jag 2 ungdomar sitta där, vid ett hörn liksom. Så jag går fram till dem och börjar prata med dem. Sen kommer deras gäng. Så det var ju upp mot 15 stycken där. Så vi börjar prata med dem. Jag börjar vittna om vad som Gud har gjort i mitt liv. Och att Jesus älskar dem. Och så bad vi för dem. Det blev så många helande. Huvudvärk, ryggar blev helade. Axlar, ben som växte ut. Och de fick be för varandra så de blev övertygade. Och ja, sen... Jag höll på i 3 timmar. Nej, jo, i 3 timmar. I den gallerian liksom. Och, eller? Och de kunde ju gått därifrån, men de stannade kvar eftersom de hade en längtan efter Gud. Så frågade jag, men just vill det. Ni ta emot Jesus? Ja. Så alla 15 stycken bad frälsningsbönen. Nej, tack Jesus. Så fantastiskt. Ja. Är det lätt eller svårt det här att be för människor på stan eller hur? Alltså, jag har ju bara gjort detta några gånger liksom, men... Alltså jag upplever själv, det är enkelt. Du måste bara... Jag tog tag i min kallelse liksom. Eftersom alla är kallade av Gud och... Alla är kallade av Gud? Ja, exakt. Är inte du också kallad av Gud? Ja, Jesus. Alla har en kallelse. Det är bara det. Du måste ta tag i det. Även du ska kanske har varit frälst i 5 minuter nu eller en halvtimme. Du är kallad av Gud. Ja, exakt. Du är ett ljus. Jesus vill att han vill använda dig till att nå de förlorade ute på stan, i din omgivning, dina kompisar, din familj. Klassen, ja, jobbet. Exakt. Hur länge har du varit frälst?
Jag är uppvuxen i ett kristet hem, men man kan säga 2017 så blev jag radikalt frälst. Mm. Wow, vi ska höra mer om det imorgon, tänker jag. Ja. För han har en story idag för att höra. Mm. Men så folk blir frälsta alltså. Ja. Tack Jesus. Det är fantastiskt. Jag som vill hälsa dem där hemma nu. Ja, Gud välsigna er. Och jag måste bara säga, jag ser en kvinna som har bröstcancer. Jag kan ha fel, men det tror jag inte. Jag ser en kvinna som sitter i soffan som har bröstcancer. Och Gud ser dig just nu. Och han vill hela dig precis just nu. Och Gud välsigna dig och han ska hela dig just nu. Vi bara ber för dig nu på en gång. Du, om det är du som har det, lägg din hand på, liksom, på där ursprunget det, så att säga. Och så bara ber vi just nu. Vill du be? Ja, gärna. Fader i Jesu namn, jag tackar för denna kvinna. Att bröstcancer ska försvinna från hennes kropp i Jesu namn. Bröstcancer försvinner i Jesu namn. Hon ska vara helad i Jesu namn. Tack Jesus för att du älskar henne och vill hela henne just nu. Hon ska vara helad just nu. Tack Jesus. I Jesu namn, Fader. Kom, har vi bara för oss Guds herande. Tack Herre att du älskar den här kvinnan. Kanske fler kvinnor, men du bara älskar dem så mycket just nu. Du gråter med dem, men också bara för så helen. Så nu i Jesu namn så talar vi ut hälsa och frihet från cancer i Jesu namn. Cancer ska gå i Jesu namn. Du ska vara frisk. Vi bara ber om dig och förlöser Herrens helande och Herrens härlighet över dig just nu i Jesu namn. Amen. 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 Tack lille Sebbe, så grymt. Vet ni vad? Jag tänker ta in Carl Gustav Severin här på en gång, för han står och väntar. Men tack så mycket. Hörrni, du kommer imorgon. Ja, kommer. Han kommer imorgon. Men nu så kommer Carl Gustav Severin in här. Tack Jesus, och vilken underbar predikan. Älskade broder. Wow, hur känns det så här efter att du har predikat mycket? Ja, jag har predikat många dagar i mitt liv, men det här är ju en av de bästa dagarna faktiskt. Att få vara med på den här tältkampanjen i den sommaren. Ja. Jag gråter mig igenom nästan varje dag här. När jag tänker på alla människor som kommer till det här tältet. Ja. Som aldrig har varit i en kyrka. Aldrig har hört namnet Jesus. Idag, innan mötet, träffar en massa ungdomar på Max. Och som många blir frälsta. Igår vi 25 ungdomar frälsta utanför tältet här. Mm. Och alltså i Sverige. Ja, måste ha mycket närmare här. Okay. Lite speciell mycket. Ja, okay. Men vad fantastiskt! Ja. Så underbart alltså, så underbart. Det är någonting nytt för oss i vårt land då. Som jag känner på något sätt att det är bruset av regn. Ja, bruset av regn, Herrens regn. Att det här kanske är den sista chansen för kristendomen i Sverige. Mm. Att klara sig kvar, att hålla sig kvar i det här landet och öka. Varför tror du det? Så jag tror att det är många krafter som vill avkristna Sverige. Mm. Och man hade ju nästan lyckats. Just det. Men så helt plötsligt så kommer det såna här ungdomar som vi ser här möter Jesus från olika delar av landet. Halleluja. Och det är fantastiskt, va? Så många människor från bottenskiktet. Ja. Grytan kokas nerifrån, va? Visst. Du, många tittar på TV, på Facebook, på YouTube. Det var någon som blev kristen när du predikade. Ja. Och ville hälsa den personen nu i så fall då. Ja, välkommen till Jesus. Du som har för första gången tagit emot Jesus. Det är därför vi har de här mötena. Det är för dig. Det här är inte för gammal kristen som har varit i många, många år. Utan det är för just dig. Så kanske för första gången klickar in på Vision Sverige. Så du kan titta på varje dag sedan. Själv har jag förmånen att vara där varje vecka och tala på Vision Sverige. Och där kan du bara fortsätta höra mera om Jesus. Hitta en församling, hitta en kristen kyrka du kan gå med i. Så du får vara med och dela gemenskapen med andra kristna. Men välkommen framförallt till Jesus. Det finns hopp för dig. Ja, vi har så mycket om församling har vi gjort. Ja. Här med både Thomas och Marcus. Ja, men nu predikar du evangeliet. Ja. Du har stått mycket på scenen och predikat. Hur känns det att stå där på scen och predika om Jesus och sen se responser? Vad händer i Carl Gustav? Ja, alltså det känns ungefär lika härligt som när jag stod som 14-åring i min skola och i min aula och predikade för 600 ungdomar. Jag begärde att få ha mitt första väckelsemöte av rektorn när jag var 14 år. Och det känns ungefär lika härligt idag. Fantastiskt. Att gå upp som en kväll och se ett tält fullt av människor. Detta vackra, fina tält jag har här och få dela Jesus, det är ju en förmån som... Mm. Jag är egentligen pensionär nu då. Ska du trappa ner vad du menar? Det gick åt skogen där. Det gick åt skogen. Det gick åt Norrland. Det gick till Piteå. Och det går till Säfsjö och det har varit på olika platser den här sommaren. Mm. Och nästa drar vi, ska vi in i Stockholm, Göteborg
Östersund. Och det känns ju så fantastiskt. Och ta det här tältet i Stockholm. Tänk att komma ner till huvudstaden med det här. Det kommer bli fantastiskt. Och predika för stockholmarna. Men bara en påminnelse. Klockan 10 börjar vi här igen. Vi kör på nu här och sänder. Klockan 10 predikar Tegelet Malkaj. Så var kvar, var kvar. Det kommer bli väldigt... Alltså, det kvällen är inte slut. Nej, det behöver... Carl Gustaf, du har Bibeln i högsta hugg. Ja. Varför det? Du har ett ord på gång här, eller? Ja, jag har ju det ordet jag gav i mötet. Jag har en tanke av jag säger här. Det är ett framtid och ett hopp. Yes. Hopp, det är det människor söker mest idag på nätet. Det ord som söks nästan mest av alla och det är ordet hopp. Därför att människor tränger, behöver hopp. Mm. Jesus, han är ditt hopp. Mm. Tack för det, det är så bra. Men om man blir kristen nu, man behöver en bibel, eller hur? Ja, man behöver en bibel. Hur får man fatt i en bibel? Ja, alltså, ja, man kan beställa på nätet. Du kan gå in på nätet och man beställer. Gå till en kyrka. Mm. Där har de alltid biblar. Där kan du få tag på en bibel. Jag är övertygad om att gå till en kyrka, där kan du få tag på en bibel. Just det. Och hur ska man läsa bibeln sen då? Jag tycker man ska börja... Man måste ha tunna sidor där. Ja, jag tror man ska börja i evangelierna. Och vad är det för något? Det är alltså i Nya Testament. Man öppnar boken och tittar på gamla Nya Testament. Börja med det som heter Matteus, Lukas, Johannes och Markus. Så det är typ mitten fast ändå lite till lite efter mitten. Höger. Där börjar du läsa. Så Matteus evangeliet, Lukas evangeliet, börja Markus evangeliet. Och du inte förstår, hoppa över det, skriv upp det, fråga någon annan kristen som du känner. Du kommer förstå Bibeln mer och mer. Jag förstår inte allt efter många år själv, allt i Bibeln. Men det är så fantastiskt att ha den här boken. Den kommer rädda ditt liv. Det är som kompassen. Ja. Alla båtar måste ha en kompass. Har du en kompass så kommer du rätt. Yes. Och det är ett sjökort så att man inte går på grund. Det finns röda prickar och röda prickar. Ibland finns det varningar i den här boken som varnar att gå fel. Följ Bibeln så går du inte kvar. Har du upplevt det själv någon gång att liksom Bibeln har varnat dig och du har fått absolut hjälp av? Ja, många gånger. Vill du berätta något? Många gånger, ja. Till exempel den här gången jag satt i ett flygplan på störta. Mm. Då var jag ju... Du då, satt i ett flygplan på störta? Ja, i Ryssland. Okej, okay, just det. Och det har alla gjort. Motorerna ramlade av och då öppnade jag Bibeln och fick ett bordstör. Under hans vingar ska du finna tillflykt. Och det var ett ord som hjälpte på vägen. Du bara slog upp det så det dök upp första sidan. Absolut. Alltså Gud, han är så mäktig. Han kan göra Jesus. Han har alltid ett ord för oss. Ja, visst. Tack Jesus. Hur hittar jag en församling sen då? Vad ska jag, ska man tänka på speciellt så här för att hitta församling? Eller ska man inte tänka? Hur ska man göra det? Du ska söka. Sebastian, när han blev kristen, han sökte efter ett kyrktorn. Och hittade ett Lutherkyrka. Han gick till Lutherkyrka. Han gick till en frikyrka. Titta på internet vilka kyrkor det finns där du bor. Just det. Och så söker du upp den kyrkan. Och annars så kontaktar du oss så kan vi hjälpa dig. Och ni är Heart of Evangelism, Heart of Evangelism. Som driver det här tältet och åker runt nu. Gör vi olika kyrkor lokalt i varje stad. Vi bara med lokala kyrkor. Vi kör ingenting själva. Mm. Allt vi gör här gör vi tillsammans med kyrkorna här. Och det är en tanke bakom det. Tanke, det är för att evangelister som vi ska inte åka ensamma. Man ska jobba med andra. Mm. Och vi tror på team. Mm. Och en evangelist är den som predikar om Jesus. Om inte evangelisterna finns så har pastorerna inga folk att ta hand om. Mm. Och det vi försöker predika så att folk kommer in i kyrkorna. Så bra. Du, tack Carl Gustaf. Tack för underbar predikan. Tack. Och så starkt. Och många blir förvandlade. Både här i tältet och det här, men jag är helt övertygad. Hör, ni ska höra på lite musik nu här från tidigare. Igår tror jag det, med Josefina Gniste. Så kolla på det. Och sen klockan 22.00 igen så predikar Tegelet Malkaj. Så vi kommer ha nattmöte fram till klockan 12. Så det är inte slut. Nej. Vi gasar på för ikväll är en fantastisk kväll. Och fler kan bli frälsta. Under kan ske och du kan bli förvandlad. Så var med, följ kvar. Gud signa det så länge. Amen. Thank you.
Amen, hörni, Gud är god. Jag tror att många blir berörda där ute just nu. Vi har liksom lite förfest här får man säga, inför att Tigge predikar här. Och jag kan bara säga att klockan 22 så börjar sändningen igen här. Det kommer vara ett kort paus på 3 minuter, inte än, men snart. Det kommer bli en ny Facebook-sändning, så den här Facebook-sändningen kommer ta slut om bara några minuter. Men då kommer efter 3 minuter till, klockan 22.00, så börjar en ny Facebook-sändning. Den ska du vara med på. Då är det 2 timmar från klockan 10 till klockan 12 så predikar Piglet Malkey. Han var uppe på scenen, han är evangelist för Pingst. Han ser många frälsta och hans hjärta, hans budskap berör många människors liv. Så du ska definitivt vara kvar. Och så kom ihåg att dela den här sändningen. Även det här kan du dela. Och också vara med nu och dela klockan 22.00 alldeles snart. Det blir en ny Facebook-sändning, det blir en ny YouTube-sändning. Och på tvn så är det en reklampaus, men sen är vi snart tillbaka. Men inte ännu, för nu har jag Christian Isaksson med mig här. Du är med och leder Heart of Evangelism-teamet här som är ute på stan och evangeliserar. Ja, precis. Fantastiskt. Vi har haft en del vittnesbörd från ditt gäng här. Ja, ja. Och, ja. Men vad är det ni gör och varför gör ni detta här på dagarna? Vi gör det för att jag kan tala ur mitt eget liv. Jag blev frälst själv för 4 år sedan. Här. Ja. Yes. för fyra år sedan? 4 år sedan blev jag frälst. Okay. Amen. I en häktescell faktiskt. Så att jag har en ganska trasslig bakgrund själv och sådär. Mm. Fick ett fantastiskt möte med Jesus efter en kort bön. I cellen? I cellen. Jag kände att jag hade inget hopp kvar. Jag hade försummat alla mina relationer. Livet var helt kaos. Och jag satt inne för 3:e gången i en häktescell. Mm. Får man ha telefon på häktescellen? Nej. Nej. Så vi kan inte dela till dem som kollar som är häktet just nu. Ja, det vore ju synd. Annars skulle vi behöva hälsa till dem. Men vi får be för dem. För att Gud kan så gripa in på häktescellen. Amen. Men om någon sitter på väg in eller på väg ut. Eller sitter där och kollar som har den här tuffa situationen som du hade. Mm. Vad vill du hälsa dem just nu i så fall? Amen. Jag fick läsa en bok som tog tag i mig mest. Det är det här just att om du har testat och bett, jag hade testat bett lite grann tidigare. Men jag fick en broder som delade till mig att det här med verklig bön, när det kommer från hjärta. Mm. Och i Bibeln står det att om du av hela ditt hjärta, av hela din själ, söker Gud så ska du finna honom. Amen. Och det är sant! Ja, amen. Och det var det som hände i mitt fall, att jag sökte honom av hela mitt hjärta, av hela min själ. Så att det spelar ingen roll hur trassligt det än ser ut, det har sett riktigt trassligt ut i mitt liv. Jag kände inget hopp just då, men nu vet jag att det finns ett hopp. Och det hoppet är Jesus. Berätta om Jesus kort. Jesus, han är kärlek, han är helt underbar, han kommer och han förvandlar liv. Det spelar ingen roll som sagt liksom, att hur mörkt du än har haft det, hur mycket synd du än känner att du har gjort, vi alla människor har syndat. Det spelar ingen roll. Jesus, han är där och han förlåter dig. Så bra. Tack Jesus. Amen. Det är så starkt. Och det är den Gud vi tror på. Det är den Gud vi tjänar. Och det är hans namn vi upphöjer. Och det är hans namn vi predikar och berättar om för hela världen. Mm. Så vi får komma till tro för att han är hoppet. Amen. Det är han som är det hopp som vi vill berätta om och som förvandlar våra liv. Ja. Så starkt. Och det kvittar om man är rik affärsman eller som... Om man sitter liksom och kanske har stulit från rika affärsmän istället. Vad man har gjort liksom. Så berör Herren. Mm. Så att väldigt, väldigt starkt. Du måste komma tillbaka och berätta. Jag vill höra mer om din story känner jag. Men alltså Gud han gör fantastiskt mycket. Hörrni, den här sändningen är slut. Men det börjar en sändning här om 3 minuter igen. Klockan 10.00. Det blir en ny Facebook-sändning. Det blir en ny YouTube-sändning. Det blir nytt program på tv här. Så att det kommer vara en kort reklampaus bara. Vi vill bara be väldigt kort här. 20 sekunder för dig där hemma just nu. Kanske du blir frälst eller blir rörd. Att Herren skulle väl signa dig. Han skulle bevara dig på alla dina vägar. Att han skulle låta sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och att Herren skulle vända och göra sitt ansikte till dig och ge dig sin frid. Faderns och sonens och den helige andens namn. Hörru Gud välsigne dig. Vi måste dela den här länken och vi är tillbaka om bara några minuter klockan 10.00. Och då predikar Tiglet Malkey, det blir lovsång. Gud välsigne dig. Vi ses snart igen.